Varmt välkommen till Sverige Live. Ikväll ska vi dyka ner i några av Göteborgs särskilt utsatta områden. Vi kommer att möta tre män från tre olika generationer och en kvinna. De är pastorer, evangelister och förebedjare. En av dem heter Sven-Allan Johansson. Och innan vi går in i kvällens tema, som alltså är Gud i förorten, så ska Sven-Allan dela Guds ord med oss. Varsågod. Bibeln talar om fyra olika slag av jordmåner. Det är Matteus, Markus och Lukas som tar upp det. Det är den viktigaste liknelsen som Jesus berättar om. Och den ger stor plats i Bibeln. Den första jordmånen, den handlar om sådden vid vägen. Sådden vid vägen, det är den människas jord som är mycket ytlig. Och den här människan är helt upptagen av världen och sig själv och jordiska saker och pyrlar och sånt där som en dag ska brinna upp. Och eftersom den här människan inte förstår sig på livets centrum, så kan den inte höra och ta till sig vad det handlar om. Den här människan kan inte bli frälst. Det är det fruktansvärda. Därför går den här människan evigt förlorad, och det alldeles förfärligt att tänka så. Men så är det. Det finns alltså en kader av människor som man inte kan nå med Guds ord. Det kan vara viktigt för oss att förstå det. Den andra jordmånen, det är ordet som såddes på stenig mark. Den här människan hör ordet. Den här människan tar emot det med glädje. Tänder till på alla cylindrar och tycker att det här var kanon. Men sen är det någon som säger, buh, va, är det en sån här religiös typ? Då vänder den på klacken och ger upp. Det handlar inte om människor som har sår i själen primärt. Men den här människan reagerar ofta känslomässigt. Den här människan saknar tålamod och uthållighet. Den här människan är inte trofast eller uthållig. När lidande och prövning kommer, så faller den här människan genast bort och hamnar i sin egen lilla värld. När frestelsen dyker på, för det händer alltid att vi blir frestade, då händer någonting i hjärtat. Den här människan är som en häst som traskar runt i sin hage, runt hela tiden. Och kan inte ta sig därifrån. Och då ställer jag min fråga till dig. Kan den här människan bli frälst överhuvudtaget? Vi har den tredje jordmånen. Den här onödiga jordmånen. Den här fullständigt tokiga. Den här jordmånen har tidigare varit en god jord. Den här människan hör ordet och har hört ordet massor av gånger. Kan Bibeln utan och innan. Har synpunkter på allt. Har en perfekt teologi. Men världsliga bekymmer och rikedom kväver det. Den här människan har alltså satsat på den osynliga, andliga, eviga världen en gång. Men så händer någonting. Den börjar göra karriär i teologiska kretsar. Den börjar samla på sig saker av guld och silver. Vill ha en sommarstuga. Och varför ska jag ha en sommarstuga bara på Smög? Jag kanske ska också ha en uppe i Sälen. Ja, varför inte? Begär efter njutningar tar över allt mer och mer. Vi prisar dig. Omdömet och vinna att leva av tro på rätt sätt missas. Den här ivern avtrubbas hela tiden. Därför det står här att det är, den här människans själsliv och andliga liv kvävs mer och mer. Det här är alltså avfällningen. Den här är jordmånen. Som är så tragisk. Den här jordmånen som är så onödig. Den har alltså switchat om ifrån den här goda, underbara tanken att vandra med Jesus. Till att satsa på det synliga. Han bytte ut det osynliga till det synliga. Och då frågar mig, kan den här människan bli frälst? Det är en intressant fråga, det kan du fundera på hemma. Nu kommer vi till jordmån 4.
Den här människan hör ordet. Den här människan förstår ordet. Och den här har ett hjärta ungefär som Maria, syskonen i Betania. Hon ville sitta vid Jesu fötter. Den här människan tar vara på det i ett gott och fint hjärta. Och den här bär frukt 30-falt och 60-falt och 100-falt. Ja, matematiskt blir frukten då 190-falt. Och jag tycker om matematik så att om man tar det i procent så blir det 19 000%. Och det är rätt mycket mera än vad man får i banken idag. Där får man ingen procent alls. Men i den goda jorden så får man hur mycket frukt som helst. För den blir alltså enorm, total. Och den kan vandra, frukten kan vandra långt efter att du har dött. Abrahams välsignelse vandrar än idag. Rebecka fick den största välsignelse som någon kvinna har fått. Och hon har med råge fått 10 miljoner i avkomma. Och det här är den enda fruktbärande jordmånen i den här liknelsen som finns på tre ställen. Då ska vi veta, för att du och jag ska kunna bära frukt som evigt består, då måste du och jag ge upp allting för något större. Du får inte ha en delad håg. Du får inte vimsa hit och dit, och inte jag heller. I Lukas 10 och Markus 12 så sägs det att Jesus svarade: du ska älska Herren Gud av hela ditt hjärta, av hela din själ, av hela din kraft, av hela ditt förstånd och din nästa som dig själv. Det här fick jag vara med om för 7, 8, 9 år sedan. När jag bara upplevde att jag såg vad som stod i Guds ord, men jag såg inte vad som stod där. Jag läste vad som var där, men jag såg inte vad det var. Då sa jag till min fru Kristina: jag måste få tag i det här. Därför så anslöt jag mig till den här utmaningen som jag själv gav mig. Att jag ska inte ge mig förrän Gud uppenbarar sig för mig. Förrän jag förstår Guds ord. Jag började på måndag morgon och höll på hela dagen. Frugan kom med kaffe och jag hade inte tid att dricka kaffe. Han kom med, bjöd mig till lunch och jag hade inte tid med lunch. Varför? Därför att jag måste få ögonen som öppnas. Jag höll på så en vecka, jag höll på så 2 veckor, jag höll på så 3 veckor, men jag såg ingenting. Jag hade hållit på 70, 80, 90, 100 timmar varje vecka och jag såg inte. Så jag fortsatte vecka 4 och då hände det märkliga. I slutet av den veckan så opererade Gud mina andliga ögon så att jag fick se. Han tog bort det här skalet med ett ögon. Han botade min syn så att jag därefter kunde förstå Guds ord. Och vad var nyttan, vad var poängen med det här? Jo, det var att jag kunde se att Bibeln talar om att man måste ha 2 eller 3 vittnens samstämmiga vittnesbörd. Det ska vara ställt bortom allt tvivel, det som blir en princip i Guds ord. Och det har blivit så dyrbart för mig, så underbart värdefullt. Och det är det vi ska fortsätta med senare ikväll. Tack! Tack Sven-Allan för de orden. Och jag bara ber till Gud, må ditt hjärta och mitt hjärta få vara goda jordmåner där Gud kan göra sitt verk. Vi kommer att få höra mer ifrån Sven-Allan och om temat Gud i förorten. Men först går vi vidare med. Komna tillbaka till studion. Kvällens tema är alltså Gud i förorten och vårt första stopp är Hammarkullen. Rektor Else-Marie på Nytorpsskolan i Hammarkullen, när hon kom dit beskrev hon sin arbetsplats som skolan som Gud och alla andra hade glömt. Är det så att Gud har glömt förorten, att Gud har glömt Hammarkullen? Det finns en kyrka i Hammarkullen som heter Mariakyrkan. Det är en samarbetskyrka mellan Svenska kyrkan och Betlehemskyrkan som är i Ekumenia. Det har nyligen upptäckts mögelskador till en kostnad av flera miljoner att renovera. Det här innebär att både Ekumenia och Svenska kyrkan vill dra sig ur och lämna Mariakyrkan i sticket. Så det verkar ju som att Gud kanske har glömt Hammarkullen. Eller?
Med mig i studion ikväll har jag Sven Allan och Kristina Johansson. Varmt välkomna hit. Tack, tack. Tack. Hej. Innan vi pratar om vad som har dragit er till Hammarkullen så vill vi lära känna er lite bättre. Så Sven Allan, skulle du kunna berätta hur du kom till tro på Jesus? Ja, gärna. Det är länge sedan. Det var på förra årtusendet. Jag är en gammal människa, men pigg ändå, känns det som. Jag är född uppe i Norrland, uppe i Ångermanland, en liten by som heter Fällkärl, 5 mil norr om Örnsköldsvik. Där fick jag lära mig att härsa hö, där fick jag lära mig att hjälpa till som barn. Och där, när jag var 13 år, så började en helig ande jobba med mig och få mig att förstå vilken erbarmlig syndare jag var, så liten som jag. Jag fick en sån syndanöd, jag fick en sån dödsångest, för jag vågade inte lyssna på TV, lyssna på radio, läsa tidningarna, därför att jag var rädd för att dö. För i tidningen stod de, Novaja Zemlja, de sprängde kärnvapenprov. De byggde en mur som heter Berlinmuren, som är riven idag. Jag hade dödsångest så liten jag var. Men det var en helig ande som pillade i mitt hjärta och försökte få mig att ge upp. Jag är en sån där som hade vi ge upp. Varför ska jag ge upp? Jag är ju mig själv nock, som man säger på norsk. Och den här nöden på insidan plågade mig ett år. Men då visste jag att jag ska gå och konfirmeras till sommaren. Där måste jag bli frälst. Där måste jag bli frälst. En dag gick, en vecka gick, en halv gick. Tills dess att jag tog mod till mig och gick till min konfirmandlärare. Och så jag berättade min situation. Och så tog han upp att om dina synder är blodröda så kan de bli snövita. Om de röda som scharlakan så kan de bli som vit ull. Alltså en varm vithet och en kall vithet. Du får väl bara lämna allt till Jesus. Och så fick jag det. Och så hände någonting. Dödsfruktan som hade burit på försvann. Jag har inte haft dödsångest en enda gång på över 50 år. Och när jag då sen dagen efter kom till mitt rum, så gick jag ut. Vi bodde på ett internat. Då gick jag till pojkarna som bodde snett över. Och så frågade en pojke så här. Om någon skulle fråga dig idag, om du är en kristen, vad skulle du säga då? Då fick jag bekänna mig en gång. Och så hände någonting i den här pojken. Att vi måste bli frälsta också. Och så blev det den ena efter den andra. Så jag tror det var över 20 människor, pojkar och flickor, som kom till tro den där en och en halv vecka man hade kvar. Det är mitt lilla vittnesbörd. Fantastiskt att höra, Sven Allan. Och sen gick åren och ni träffades och bildade familj. Så vi snabbspolar några år, Kristina. Vill du berätta om en speciell händelse i er familjs liv? Det ska jag göra. Och det var liv eller död, kan man säga. Vi hade inte suttit här idag om inte den händelsen hade inträffat. Det var så här att vi blev inbjudna till en kyrka i Uppsala. Och vi hade bekanta där och de skulle få en gäst på besök. Evangelist. Och vi gör så här att vi traskar dit hela familjen. Hela familjen hade tre barn. Och där får vi uppleva någonting som jag hade längtat efter länge. Jag började tänka, nej men det här är inte allt. Det måste finnas något mer i mitt kristna liv. Jag kände ett sånt behov. Det här är icke allt. Där får vi uppleva den helige ande. Och inte bara jag. Och Sven Allan, utan alla tre barn också. Helige ande möter oss med helande till våra kroppar, till vår själ, men också för mig, mycket viktigt, jag får ett bönespråk. Jag hade varit hemligen rädd, nästan livrädd, för att be högt i en samling. Och helt plötsligt får jag ett bönespråk. Alltså, jag kan inte nog uttrycka. Förstår du? Den glädje jag fick uppleva. Bara ord som kom. Som inte jag hade formulerat. Som inte jag hade tänkt ut. De bara kom. Och för mig betydde det väldigt mycket. Jag drog på mig mina gympadojor. Och jag gick ut i naturen. Och jag bad.
Och jag bad på detta språk. Ja, så var den helige andes upplevelse för mig. Och det var för var en av barna fick också uppleva. Och främst vid samma tillfälle eller kom samma, det i tiden nej, vid samma tillfälle. Inom några veckor. Inom några veckor. Några veckor, ja. Ja, men det är ju fantastiskt för att... Ja. Och så frågar din son, din pojken kom ju hem en gång, berättade. Ja, vid ett tillfälle också. Så började jag fundera, nej men det låter väldigt mycket konstiga ord som jag uttalar. Och så började tvivel komma, men är det verkligen ett bönespråk och så vidare. Mm. Och jag säger, heliga Anne, du måste på något vis uppenbara för mig att det ord som formuleras och jag ber ut. För jag bad ut det högt, jag gick i naturen och så vidare. Och så kommer min son hem och så säger mamma. Vet du att de där gympadojorna är väldigt dyrbara? Ja, säger du det? Vilka gympadojor? Det var mina böneskor. Okej. Okay. De jag drog på mig. Vita som hade blivit grå. Ja, och de var, såg inte alls så läckra ut. Men förstår du, mamma sa jag. Han säger, jag ser en kö. De står på kö. Förstår du, människorna utanför. Och vill prova. Dina böneskor. Ända nere från landsvägen 75 ja. Meter bort. Det var en lång kö upp till ja. Huset. Som er son såg han då alltså? Såg i anden eller vadå? Synen. I synen. En syn. En syn okay. Hur gammal var han då? Han var alltså, han måste ha varit vid det tillfället kanske 6 eller 7 år. Mm. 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 Intressant. Ja. Har ni fått se liksom, uppfyllelsen på det eller... Konkret eller är det men genom det era liv sen liksom? Det kanske det som är nu. Det kanske det som är nu, precis. Men i alla fall, du var kristen sen tidigare men ja, du kände det måste finnas något mer. Jag bara längtade. Och sen så, ja, jag hade så du längtade, ja, precis du längtade. Och, ja. Folk i nackarna. Och jag tänkte, nej, nu vill jag se Gud in action. Alltså det förstår, det blev någon form av begär, jag måste. Nu eljest drar jag ett streck. Över kyrka. Okej, okay. Det var så pass att det var helt desperat det egentligen. Det var desperat alltså. Mm. Och då får jag uppleva detta. Fantastiskt. Ja, och det vill jag ju ge till alla. Och jag säger, vi skulle inte ha suttit här nej. Idag, jag och Sven Allan, om inte vi hade fått uppleva det. Absolut, heligande. Helt sant. För du sa att heligande gjorde dig modig. Han innan gjorde så mig dig. Modig ja. Också. Han botade oss. Och det var så mycket. Han botade oss, förstås. Ja. För nåde gåvor i alla. Ja. Ja. Men, och sen, det ja. Som då var märkligt. Ja. Då får jag också höra profetiskt genom den här tjänaren, Herrens tjänare. Mm. Nu driver jag fruktans ande ut ur dig. Okej. Okay. Och där börjar mitt liv kan jag säga. Där börjar ja. Något nytt. Mm. Fantastiskt alltså. Mm. Helt plötsligt så var jag fri. Och en ja. Hel människa. Mm. Mm. Fantastiskt att höra. Och när vi blir döpta i den heliga hand och kraft så måste ju det ta sig uttryck i våra liv. Sven Allan, vill du berätta om ett speciellt tillfälle då den heliga andes kraft tog sig ett riktigt kraftigt uttryck genom er? Det var en påsklördag för många år sedan nu. Som vi blev uppringda av en väninna en kilometer bort. Hon sa så här. Grannens pojke har druckit ett glas med vätesuperoxid. Mm. Det är alltså hårblekningsmedel. Och där var det alltså kris. Pojken var halvt medvetslös, åkte med taxi eller med ambulans in till Akademiska sjukhuset. Vi bodde där då. Där tog de in honom och då spydde han vätska som kokade i rondskålar. 2 stycken fulla rondskålar fulla med kokande innehåll spydde han ut på sjukhuset. Det var alltså livsfarligt. Under tiden det här hände så blev vi uppringda av vår väninna. Och bara sa, be för det här. Och det här hänt. Han är på väg att dö, den här pojken. Vi hade vänner i vårt hus. Vi gick in, Kristin och jag gick därifrån. Gick in i köket. Och så sa, hur gör vi nu då? Ja, vi lyssnade in oss och så började vi be i tungor.
Och så hörde jag att om du än dricker något, om man än dricker något dödligt gift ska inte skada dig. Markus 16 står det. Jag och Kristina, vi vände på det och gjorde det till vår bön. Och så bad vi ut det. Och så hände något fantastiskt. Vi bara glömde bort alltihop. Men vi fick en lärdom, nämligen att det står i Markus, Johannes, att man ska be i ande och sanning. Mm. Vi lärde oss att man, om man kopplar bort sinnet och ber i ande, så kommer en helig ande att svara med ett begripligt ord till oss. Någonting som har lösningen. Då vände vi på det och gjorde till vår bön. Och så var saken klar. Hon ringde dagen efter den här väninnan och sa, vet ni vad? Nej, pojken är hemma och mår bra. Så att på vägen ifrån Ronskålesbyandet så åkte han till röntgen. Och där visade alla röntgen den mage som måste vara upprätt, den hals som måste vara upprätt, den mun som måste vara förstörd var helad. Därför att Jesus grep in när vi bad i ande och sanning. Mm. Det är så underbart med den här Jesus. Han är så stark och bra. Så att ni bad alltså i tungor först, ja. Och då fick ni det här bibelordet, ja. som var på något sätt himlens svar på, ja. Era tungotal, och så bad ni ut det, yes. Först i ande i tungotalet och sen, ja. I sanning i Guds ord, ja, och då fick ni bönesvar, ja. Utifrån. Ja, fantastiskt. Ja, det är bra. Ja. Ja, vi ska strax gå vidare med en lovsång, men jag vill bara säga till dig som tittar att vi i Vision Sverige, vi är beroende av era gåvor. Vi vill rikta ett stort tack till alla er som ger på en månadsbasis och till er som har gett enskilda gåvor. Och om det är så att du känner att du vill bidra till vårt arbete, så står swishnumret längst ner här på skärmen. Vi behöver 5 000 kronor varje månad. 500 000 varje månad kostar det att driva den här kanalen. Så var gärna med och bidra. Om du vill bli månadspartner, så skicka ett mejl till mejladressen som finns här på skärmen. Så ska vi hjälpa dig med det. Så varmt välkomna att ge din gåva medan vi lyssnar på nästa lovsång här. Välkommen tillbaka i studion. Kvällens tema är Gud i förorten. Och vi har ännu inte riktigt kommit in på Gud i förorten. Så kanske du sitter här och undrar, vilka är de där Sven-Allan och Kristina som är med i studion? Jo, det ska jag berätta för er. Sven-Allan och Kristina, ni åker till Hammarkullen. Från andra sidan stan så åker ni till det särskilt utsatta området Hammarkullen varje vecka för att be. Hur kommer det sig? Hur startade det och vad är målet med det? Ja, det började för 2,5 år sedan. Vi har alltså bott i Jonsered i över 20 år, nästan 20 år. Sen flyttade vi till Göteborg för ungefär 4 år sedan. Och i den vevan så upplevde vi någon slags kallelse att vi måste ta ett ansvar för de utslagna områdena i stan. Mm. Och då tänkte vi, var då någonstans? Varför inte börja engagera sig i det värst våldsutsatta området i stan? Och det var då på den tiden Hammarkullen. Mm. Vi har träffats varje torsdag, sen byttes vi till tisdagar, morgnar. Vilka har träffats? Ja, det är kristna från olika håll. En del är med i Sannestads kristna församling, andra är med i andra församlingar. Jag vet inte, jag håller inte reda på det, så jag kan tyvärr inte ge så bra svar. Du kanske har bättre ordning på det. Men i vart fall så upplevde vi att dit ska vi åka. Och eftersom vi är målmedvetna människor, vi vill ha action under fötterna. Och vi vill ha konkreta resultat. Därför att har aldrig varit statsanställd. Jag har jobbat som egen företag. Så jag vet att det gäller att sätta upp mål. Att ha en aktivitetsplan. Och så jobbar man. Mm. Så har ni sett några konkreta saker hända sedan ni började be i Hammarkullen? Vi brukade... Du kanske vill svara? Nej, svara du. Vi brukar läsa Göteborgs-Posten och där får vi se att vi fick ett bönesvar till. Vi skojar lite sådär. Okay. Men jag kan berätta några exempel. Jag kommer ihåg att vi bad att ungdomar och kriminella skulle börja erkänna sina brott. Därför att det finns en tystnadskultur där ingen talar med polisen, ingen erkänner någonting i domstol, alla bara är tysta eller förnekar saker. Mm. Och då vet vi att de som förnekar det, där händer någonting på insidan.
Därför att de kommer ihåg alla jävelskap man gjort. De kommer ihåg då och då rånar den. Alla de här sakerna landar i själen och i skallen och i hjärtat då. Mm. Och då så bad vi konkret en gång att vi skulle få de kriminella att börja erkänna sina brott. Mm. Och efter ett tag så läste vi tidningen och hörde på TV att det var en 18-årig pojke som hade blivit ertappad med att tillsammans med tre andra tillfångata en 14-årig pojke som satt på ett fik och samtalade med några flickor. Och det råkar vara någon av de här pojkarnas systrar, tror jag det var. Mm. Då såg vi att då hade en av dem som var 18 år sagt att jag var med och gav honom dyngstryk ute i skogen i Hjällbo, bara några kilometer ifrån. Mm. Han tyckte det var jobbigt därför att han var 14 år, den här pojken, så här liten. Mm. Han är lika liten som min bror som är 14. Åh, så jobbigt. Så jag erkänner för polisen att jag gjort det där. Jag erkänner för jag ber om ursäkt till föräldrarna. Så han tog på sig det både i polisförhör och i rättegång. Och då fick vi bönesvar. Därför att vi hade bett att de skulle börja erkänna sina brott. Mm. Det var ett bönesvar. Så han fick liksom syndanöd och utifrån det så, på bekände han sin synd för att han ville lätta. Liksom, ja, det blir alltid lättare. Därför att de som inte bekänner sin synd till slut så får de, tror jag, sinnessjukdomar. De blir konfusa i skallen därför att vi kan inte bära allt inom oss. Har ni läst några fler bönesvar i GP? Eller? Det är så att vi bad också att polisen skulle bli effektiva och kunna ta brottslingar. En gång så läste vi i tidningen att av en händelse så råkade polisen stoppa en personbil på Marieholmsleden. Som var fyra personer. De hade skyddsvästar på sig alla fyra. En av grabbarna hade en pistol i vänster ficka, en pistol i höger ficka. Och jag är inte så säker på att den som hade dem ägde dem. Men han erkände sitt brott. Mm. Och då fick vi ett bönesvar till, nämligen att de kriminella ska inte vara så säkra. Därför att vi ber att polisen ska bli effektiva. Vi ber att polisen ska göra ett bra jobb. Och då fick vi nästa bönesvar. Mm. Men ber ni bara för brott och sånt, eller ber ni för andra saker? Har ni sett några andra typer av bönesvar? För två år sedan, eller var det, kanske var mer än två år sedan, då bad vi för skolorna i området. Det finns ju Emmaskolan, det finns Hammarkullskolan och Nytorpsskolan. Mm. Och då bad vi att de skulle få rektorer som gör sitt jobb. De skulle få lärare av högsta klass. Och så råkar vi få reda på att till Nytorpsskolan hade kommit en ny rektor. Och denna rektor var den här Else-Marie Hallqvist som du berättade om. Och då berättade hon i tidningen att hon hade fått sitt drömjobb. Att flytta från Örebro med sig och sin familj för att få ett jobb i ett utanförområde. Och då hälsade hon på en pojke, jag vet inte vad han heter, men jag säger att han heter Ahmed. Då sa hon så här: hej, jag heter Else-Marie, god dag, god dag. Och så hälsade hon på honom. Och då sa han: jag tänker inte hälsa, du ska ju snart sluta. Nej. Till saken hör, innan jag säger svaret, var att de hade haft 17, 18, 19 eller vad det var, rektorsbyten på lika många år. Det var liksom turbulens, det gick aldrig att behålla en rektor. Då sa hon så här till den här pojken som sa att jag lär mig inte att: hör du, det är jag som ska ge dig slutbetyg i nian, bara så du vet. Ja. Då fick vi alltså ett bönesvar till. Ja, och hon är kvar där idag. Ja. Hon är kvar. Hon har inte, kanske inte så lätt varenda gång, men det är häftigt alltså. Mm. Och man kunde ju faktiskt läsa i Göteborgs-Posten strax innan årsskiftet att just Else-Marie Hallqvist hamnade på listan över Göteborgs mest inflytelserika personer. Inom den kategorin. Inom kategorin utbildning. Yep. Mm. Så det är ju fantastiskt att Gud skickade just henne till Nytorpsskolan. Hon behövde till och med byta stad för att komma dit. Ja, långt just också. Fick hon åka. Ja, det är fantastiskt. Vi ska gå vidare lite till ett annat utsatt område. Det är så att statsvetaren Peter Esaiasson vid Göteborgs universitet, han gjorde en studie på förorter,
hösten 2019 och skrev en bok om det. Och i dagen den 24 januari så kommenterade Lars Svensson, pastor i Smyrnakyrkan i Gårdsten, som är ett utsatt område. Han kommenterade den här forskaren och sa, jag kan förstå lite vad han menar. Det är inte så att kyrkorna gått all in i förorten. Så säger han vidare, vi är väldigt tacksamma att tillhöra den stora Smyrnaförsamlingen i stan som backar upp oss. Men jag kan också se att kyrkorna skulle kunna göra så mycket mer, säger Lars. Om jag fick önska skulle jag vilja se många fler planteringar i förorten, säger Lars Svensson i tidningen Dagen den 24 januari. Och notera detta som Smyrnakyrkan gör i Gårdsten i kontrast till Mariakyrkan i Hammarkullen som jag berättade om. Där nu Svenska kyrkan och Betlehemskyrkan som hör till Ekumenia båda vill dra sig ur istället för att plantera in. Vi återkommer till Mariakyrkan lite senare i programmet, men först ska vi få se och möta Lars Svensson i en video. Han hade inte möjlighet att komma hit till studion, så jag åkte upp till Gårdsten och träffade honom, och nu ska ni få möta honom också. Varsågod. Jag drömmer om en församling som talar så mycket hopp in i sin i sitt sammanhang, i sitt område, till de människorna som bor här. Det finns en hel del hopp, men också en hel del hopplöshet som finns i våra förorter. Och församlingen behöver finnas på plats och tala Guds eviga hopp in i människor. Och inte bara ett hopp som är långt borta, utan som kommer nära här och nu genom tron på Jesus Kristus. Genom att den helige ande vill beröra oss, sätta oss i rätt riktning, peka på korset så att vi faktiskt kan bli fria från det som ligger bakom. Jag drömmer om en församling som liksom har det som livsluft. Som har det som liksom sitt grundläggande hjärtslag. Vi har fått se en del av det i vår församling här i Gårdsten. Men Gud vill göra så mycket mer bland oss för att vi också ska kunna få göra så mycket mer bland människorna här i Gårdsten. Och fortsätta vara liksom en varm och öppen gemenskap. För många, alltså om folksjukdomen är ensamhet i Sverige, så finns det också så många tragiska öden i våra förorter. Med människor som är helt isolerade från omvärlden. De kanske inte har någon släkt här överhuvudtaget. Och har så svårt att ta kontakt med det här underliga folket som bor långt upp i norr och är så individualistiska. Vi behöver finnas som kyrkor i våra förortsområden. Och förmedla det hoppet. Bjuda in till den gemenskapen. Och peka på Kristus och visa på exempel vad det innebär att följa honom. Inte minst över etniska gränser. Inte minst över att gestalta. I vår tid, när Göteborg till exempel har ungefär 30% som är nysvenskar, eller i alla fall nysvenska eller invandrarbakgrund. Vad innebär det för våra församlingar? Och ett område som Gårdsten som har liksom en bit över 90% med liksom invandrarbakgrund. Jo, alltså det behöver finnas en församling som är blandad, men som följer Jesus och som har en sån medvetenhet om att de är kallade att just förmedla hopp till sin omgivning. På en vecka i Smyrna-Gårdsten skulle man kunna säga så här, att jag skrattade lite för mig själv när jag räknade ut snitt antal möten och träffar som vi har bara i vår kyrka. Exklusive hemgrupper, exklusive ledarsamlingar. Vi ligger på 27 eller 28 samlingar per månad i vår kyrka. Och det är liksom lite olika grupper. Inte minst kvinnorna är så starka i vår församling. De möts till bön och där man också visar varandra särskild omsorg. Delar livet med varandra. I våra hemgrupper gör vi det. Så att det händer massor här. Och det är exklusiva alla övningar för musiken. Så liksom det här är som ett nav där vi möts. Men det är också att man liksom åker på semestrar ihop. Händer det också. Vi har en WhatsApp-grupp för det i församlingen. Där det är ett gäng som liksom, ja men de åker på lite roliga resor. Senast i Danmark faktiskt nu under mellandagarna.
mellan jul och nyår. Så det var många härliga sådär bilder man fick. Och då samlade de de här, det var, i det här fallet var det pappor och deras söner som åkte. Så då åkte de över till Danmark, och på Danmarksfärjan så satte de upp ett litet basecamp där i något hörn. Där en av papporna delade vad hans tro på Jesus betydde för honom, för de här sönerna. Så liksom, det är helt underbart. Och sen åkte de bort och badade på det här Reef Hotel i Fredrikshamn. Och hade en riktigt sån där god. Så det är mycket sådär, man vet inte alltid vad som händer, trots att jag jobbar som pastor här. Liksom, det är full rulle. Men jag är tacksam att få vara med mitt i den här dynamiska livet. Och jag tror att många nysvenskar kan lära oss svenskar ännu mer vad det innebär att vara en Guds familj. Att bygga församling som om vi faktiskt är en familj på riktigt. Där upplever jag att jag har blivit undervisad om bara exemplen som jag ser i min församling. Och det har vidgat mina vyer för vad det innebär att vara en Guds familj. För det finns ingenting i hela världen som kan binda människor samman starkare än tron på Jesus. Det finns ingenting som kan binda människor samman starkare än tron på Jesus. Av allt som existerar i hela världen. Och att bara se, ja, men delar av det gestaltas här i församlingen. Inte minst genom exemplen där man kommer från en kultur där familjen är ännu mer central och ännu mer självklar. Och också hur det är kopplat till församling. Att åka på resor ihop till exempel. Faktiskt, det var inte bara en liksom, församlingen gör en resa, utan det var några i församlingen som gjorde en resa. Där de bjöd in alla andra som ville vara med. Men liksom, det var inte uppifrån, utan det kom underifrån. Liksom. Och jag tror att det där kan vi lära så mycket av. Jag tror det finns många förortsförsamlingar som kan visa vägen där ännu mer. Vad det innebär att vara en Guds familj. Ett annat exempel är när en kvinna i vår församling hamnade på sjukhus för hon behövde amputera sitt ben. Tyvärr, hon fick cancer i benet och vi bad mycket för henne. Och hon blev inte helad och till slut så behövde de amputera benet för att det inte skulle sprida sig. Och under den här perioden så åkte det hem människor från vår församling och lämnade mat åt hennes familj. Hon hade två söner och en man som jobbade då också. Och de åkte hem och liksom lämnade mat till dem flera gånger i veckan under flera veckor. För tills hon kunde komma hem och själv laga maten. Så liksom att vara en Guds familj, det kan gestaltas på många olika sätt. Men jag tyckte det blev så tydligt där. Att oh wow, människor då ger upp syskon i församlingen. Ger upp flera timmar per dag. För att liksom stödja den familjen som verkligen behöver stöd i en väldigt utsatt tid. Jag är den enda anställda i vår församling, än så länge. Men vi både ber och tror på att vår ekonomi ska fortsätta växa. Vi har ett stort arbete bland barn och unga. Och det där behöver administreras på något sätt. Alltså det är så dynamiskt och så roligt och gott. Så vi får se vad, när och hur. Men och så har vi en stor arabisktalande gemenskap också som liksom vad ska man säga, gör helt fantastiska saker. Men det är mycket kraft som går åt bland våra ledare som håller ihop det där. Så vi får se. Men i nuläget, jag är en halvtidspastor i Gårdsten. Och det är välsignat. Alltså det där med ensamhet. Jag tror att vara ledare på ett sätt alltid kommer innebära ett visst mått, oavsett var du är någonstans. Ett visst mått av ensamhet i vissa situationer när man sitter på det yttersta ansvaret. Jag har ett gott ledarteam runt omkring mig i Gårdsten. Och vi sitter ihop med Smyrnaförsamlingen i Göteborg. Vilket jag tror är ett vinnande koncept. Se till att om du är en förortsförsamling, koppla till en större församling som kan ge råd, feedback, kanske ett visst ekonomiskt stöd. Komma med liksom predikanter, komma med liksom uppbackning på olika sätt. Liksom. Det behövs. Även om jag har känt mig ensam av naturliga skäl, inte minst eftersom det är ett område att bygga församling i där det inte liksom
saker och ting läggs inte på plats automatiskt, utan det är mycket jobb, ibland för enkla saker som ska till. Men att då sitta ihop med Smina församlingen i stan är en trygghet och en styrka. Och jag tror att fler församlingar i förorten skulle må bra av att liksom hitta ett sånt, liksom, ha en moderförsamling. Eller åtminstone en partners syskonförsamling som liksom man står tillsammans med. För att det är så att i våra förorter, där finns människorna, många som tillhör andra religioner. Och det behöver vi ta på allvar som kristna. Vi har en chans alltså att nå in, inte minst till muslimer. Bygga relation, bygga förtroende över tid. Men så ut av Guds ord, så ut av Guds hopp. Och inte sluta göra det oförtröttligt. Men församlingarna behöver vara på plats. För är vi inte i förorten, så kommer vi förmodligen inte ha den möjligheten att ge det till just de människorna. På vissa sätt så är Göteborg en delad stad. En del känner sig inte bekväma med från förorten att åka in till centrum ens. De rör sig väldigt sällan i centrum. En del, ett segment av liksom Gårdstens bo. Och så vice versa. Det är väldigt många göteborgare som aldrig åker ut i en förort. Inte minst för det kanske inte finns att man känner någon där. Och det finns inte jättemycket som finns i förorten som inte finns någon annanstans. Och det finns liksom ingen sån där självklarhet att man ska åka dit. Så där behöver vi fundera över hur vi planerar våra städer och hur vi tänker i de banorna. Men inte minst att det hade varit så gott om det kunde byggas lite relationer över liksom områdesgränser i vår stad. Vi hade staden mot bra. Jag tror att kristna kan gå före där. Men en förutsättning är att vi behöver vara på plats. Come on people. Det behöver finnas på plats i våra förorter. Med gemenskaper som är levande vittnen för Kristus. Det finns alltså hopp för förorten i namnet Jesus. Vi ska alldeles strax få höra mer ifrån Lars Svensson. Men först så ska vi lyssna till en lovsång. Vi talar om Gud i förorten ikväll. Gårdsten är något så ovanligt som ett särskilt utsatt område som har strukits från den listan och flyttats istället till bara utsatt område. Vi har fått höra från pastor Lars Svensson i Smina kyrkans församlingsplantering i Gårdsten. Och nu ska vi få höra mer från honom, hur det började för honom där och lite om hur Gårdsten gick från att vara ett särskilt utsatt område till ett utsatt område. Mitt namn är Lars Svensson, jobbar som pastor i Smina kyrkan i Gårdsten i nordöstra Göteborg. Ett av de här områdena som är liksom klassat som utanförskapsområden och så. Men ett område som är på väg åt rätt håll också enligt statistiken. Häftigt. Jag är uppvuxen i en kristen familj. En varmt troende kristen familj. Min pappa blev frälst, blev kristen när jag låg i mammas mage faktiskt. Så i vuxen ålder så hände det någonting i mina föräldrars trosliv. Och det märktes av när vi var små, inte minst. Så vi fick en varm tro förmedlad till oss, inte minst hemma. Och det var jätteviktigt för min tro. Jag fick ta egna steg mer och mer. Men inte förrän jag var 16 år så fick jag min första personliga möte med Jesus. Jag har varit en del av Smina kyrkan i Gårdsten i 14 år nu. Jag började här 2006. Och då började jag som ungdomsledare. Och i början, alltså jag kom hit som för att vara ungdomsledare. En grupp som inte hade några ungdomar. Utan mitt arbete och min liksom uppgift var att hitta vägar och bygga relationer, bygga förtroende. Och bygga upp ett arbete som skulle få beröra barn och unga här i Gårdsten. Ett område med liksom en majoritet med muslimsk bakgrund. Vilket kändes väldigt spännande. Men också lite överväldigande. Så där i början så, jag kommer ihåg i september 2006 så stod jag på Angered centrum utanför ICA där. Jag var på väg upp till kyrkan för att öppna upp kyrkan som vi för våra fritidsgårdssamlingar. Problemet var att vi hade ju inga ungdomar i kyrkan så att vi visste ju inte om någon skulle komma, men vi hade delat ut lite information och reklam. Och där i Angered, på Angereds torg, så bad jag en bön till Gud. Gode Gud, kommer det här betyda någonting för någon? Och jag var faktiskt inte övertygad om att det skulle göra det vi gjorde.
Men då fick jag liksom som en, ja, men inre röst som sa till mig: Lars, det kommer stå 3 grabbar utanför kyrk, eller på kyrktrappan och vänta på dig. Och det är tecknet för att jag är med dig. Och att jag har en tanke med vad ni gör som församling här i Gårdsten. Och jag tänkte, ja men gött, jag önsketänkande. Men jag skulle ju ändå upp, ja, det var ändå mitt jobb också. Så jag åkte upp till kyrkan så som jag brukade göra på torsdagar. Och där står de här 3 grabbarna som jag också fått se i en inre syn i mitt inre. För de här 3 grabbarna hade jag pratat med 2 dagar innan när jag gick runt i området och gjorde lite reklam. Och de stod och väntade på mig på kyrktrappan. Så det var 3 grabbar och det var just dem. Och jag bara fylldes av en sån glädje över att Gud hade sett mig. Men också att han hade sett församlingen här i Gårdsten. Och alla de böner som hade betts. Och att han hade en tanke, en uppgift, en plan för lilla Smyna Gårdsten. Med alla de människorna som var med här. Så det, jag gick liksom på den upplevelsen. På att bli fylld av Gud i den stunden. I flera år. Jag bara körde på. Och ungdomarna och barnen själva började bjuda in sina vänner i sin tur. Så under de här åren så har vi sett liksom ett antal 100 ungdomar komma in och ut i vår verksamhet här. Och en majoritet av de ungdomarna skulle aldrig gått i någon kyrka om det inte vore vi att, så att vi fanns här. Så vi har betytt någonting för många. Och jag tackar Gud för det. För det är verkligen hans verk. Så det har varit en så positiv utveckling i Gårdsten under 20 år. Och vad beror det på? Är det, för jag sitter med i styrelsen i ett bostadsbolag här i Gårdsten som heter Gårdstens bostäder. Och kan på många sätt ge viktiga förklaringar till varför det är som det är. Inte minst har det varit ett uthålligt arbete. Det har varit människor, ledare i det bolaget som liksom har haft ett hjärta för att lyfta förorten till en bättre plats och en tryggare plats. Som inte har gett upp, utan de har jobbat hårt länge med goda strategier. Inte minst samarbeta med boende i området. Skapa en trygghetsgrupp som inte är vakter utan som är relationsbyggande. En relationsbyggande och förtroendebyggande grupp som rör sig i området på kvällar och helger varje dag. Vilket i sin tur är klart, alltså man vet att man alltid kan ringa någon även på obekväma tider. Bolaget försvinner inte från området när klockan slår 5. Vilket det har varit en del så i andra förorter. Vi har haft ett ledarskap i det bostadsbolaget som liksom verkligen varit uthålligt. Man har hållit linjen. Både i styrelse men också i de höga posterna där. Men jag måste säga det, jag har faktiskt haft Gårdsensbostäder här i kyrkan. Deras flera representanter här. Och faktiskt fått berätta att vi ber för er. Vi har bett för det här området men vi ber för er också. Och vi tackar Gud för er och er uthållighet och att vi ser statistik svart på vitt att det går åt rätt håll. Och det där är inte någonting man bara ska ta för givet genom att bara säga att ja, men okej, vi förstår vad det var som låg bakom det här. Det var hårt slit och hårt arbete, bra strategier. Ja, men på hur många andra platser har de här rätt personer varit kvar så länge och utfört rätt typ av arbete under så lång tid, så uthålligt? Alltså det är ett under i sig att det har skett. Så därför så kan vi också sitta här med Gårdsensbostäders representanter i kyrkan och säga: vi tackar Gud för er, men vi ser ert uthålliga arbete. Men vi ser också att det är ett Guds under att det har skett. Och jag tror också att liksom han har fått använda oss som kyrka och sprida en god atmosfär här i Gårdsten. Men vi har varit en av många aktörer som har kunnat få bidra till det positiva. Men att det har funnits en bedjande församling på plats i Gårdstensberget som inte har slutat att be. Utan har varit uthålliga här i den här kyrkan där vi sitter. Men också i hemmen i områdena. Så jag vill bara uppmuntra er alla som kanske bor i ett område som ni tror det går inte att vända på den här trenden. Sluta nu inte att be. För Gud vill göra under och han vill också ha kristna, en församling på plats. Som också kan liksom säga, ni ska veta, vi är tacksamma för det ni har gjort. Men vi tackar också Gud för er. För han har i allra högsta grad ett finger med i det här spelet. Alltså att Guds vittnen
använder de redskapen som de har fått, vilket är bönen, men också är beredda att ge det där vittnesbördet när bönesvaret kommer. Vi har fått det, vi är inte färdiga i Gårdsten på något sätt. Det är en bra bit kvar att gå, men vi ser att det som har skett är faktiskt helt underbart, ett under. Och det tackar vi Gud för, och det vill vi se mer av. Vi behöver inte liksom ta bort någonting från någon annan, men vi ska, liksom, och deras insats, men vi måste liksom ändå säga, ja, men det här är ändå Gud som ligger bakom det här. Det är ytterst hans verk. Liksom. Ja, bor du här i Gårdsten nu? Ja. Har bott här i 12 år nu. Ja. Det som vi bad om för, ja, men säg 15 år sedan eller 10 år sedan, 5 år sedan, delar av det får vi uppleva idag. Vi har många människor från arabisktalande bakgrunder, persisktalande bakgrunder, som kommer till församlingen och är med och bygger gemenskap. Som är med och liksom lovsjunger, och lovsången bara stiger upp här i rummet. Kommer man in här så är det en värme man möts med. Det är liksom som en vägg av lovprisning många gånger. Och en naturlighet i att vi kommer från olika bakgrunder, men vi har en kung. Och det är Jesus Kristus, och han kallar oss att gestalta ett gemensamt vittnesbörd här, genom ett gemensamt gudstjänstliv. Genom att vara en församling där familjer från olika bakgrunder bygger församling tillsammans. Vi har många barn och unga här. Och ja, men i december så hade vi en underhållare som har med bakgrund som pastor, som kom hit och han gjorde liksom lite tricks och lite trolleritricks, du vet. Korttricks och sådär. Och ballonger, alltså hur bra som helst. Hela kyrkan var full med unga människor, barn. Och när han har kört sina tricks ett tag, och det är liksom från massa olika bakgrunder, då bara vänder det och han bryter och berättar om vad hans tro betyder för honom. Och barnen bara sitter där och helt bara suger i sig. Flera från våra församlingar, alltså vi har ju mycket barn här i församlingen, det var, ja, men säg, det var 60-70 barn här inne. Och hälften var inte med i församlingen. Hade inte familjer som var med i församlingen, utan de liksom fick. Det är bara ett exempel på liksom vad det innebär att gestalta den där gemenskapen. Där vi faktiskt, ja, men ge våra barn det bästa vi har, men vi nöjer oss inte där. Vi vill ge Gårdstens barn det bästa vi har, och det är vår tro på Jesus. Det finns hopp för förorten i namnet Jesus. Frågan är vi kristna villiga att gå dit? Är vi villiga att sända folk dit? Vi understödjer missionärer på andra sidan jorden, men inser vi att förortsförsamlingarna faktiskt står på frontlinjen i mission till de onådda folkgrupperna som aldrig har hört om Jesus? Jag vill poängtera att det finns hopp för Mariakyrkan i Hammarkullen, som jag berättade. Svenska kyrkan vill dra sig ur, Ekumenia vill dra sig ur, men det finns en levande och kämpande församling kvar i Mariakyrkan som inte har tänkt att läggas ner. Och nu talar jag till dig som kanske tänker att Gud vill nog att jag ska starta upp en församling i förorten. Varför inte undersöka och be över ifall man kan dela lokaler med till exempel Mariakyrkan i Hammarkullen? Sven Allan, när jag frågade dig om du ville vara med här i programmet, så svarade du: jag är ledig på torsdag kväll och jag lever för Gud, så jag tackar ja. Fantastiskt. Och det är inte så att ni bara brinner för Hammarkullen, utan om man tar spårvagnen till andra ändhållplatsen på andra sidan stan, så hamnar man i Västra Frölunda. Och vad brukar ni göra i Västra Frölunda? Det kan man fråga sig. I vart fall så försöker vi bygga Guds rike. Bygger ett rike som inte syns, men som är väldigt påtagligt där. I Västra Frölunda före valet för 1,5 år sedan så brände sig 60-70 bilar där. I Frölunda har vi gått omkring och vittnat sen vi flyttat till Göteborg för 4 år sedan ungefär. Jag och frun och så ett gäng mellan 2-3 och upp till 10. Sådär. Och det är häftigt. Det är häftigt därför att Gud gör nedslag i människor. Vi har blivit vänner med människor. Vi har predikat senaste halvåret
ute på torget. Vi har fått tillstånd av polisen. Vi har fått tillstånd av Spotify att spela lovsång. Vi har fått tillstånd av alla vi ska ha tillstånd av. Och vi har fått tillstånd av himmelens Gud, så det här går jättebra. Ja, fantastiskt. Kristina, vill du berätta? Det var något speciellt som hände förra veckan som jag inte har fått höra än. Så du är väldigt nyfiken på att höra om detta. Ja, förra veckan så var jag och en väninna inne i Frölunda i centrum där. Och så kom vi på, ja men istället, ska vi inte ta och sätta oss och ta en macka där på Subway? Och samtidigt så kan vi be. För jag hade lite böjande ämnen och hon också. Och tänkte, ja, vi hittar ett rum, eller ett bord längst bort i det här, ja, ska man säga, kafékroppen. Ja, och vi sitter där och vi är både glada och uppmuntrade och vi får god macka. Och samtidigt så ber vi och prisar Jesus. Och ibland råkar med någon arm komma upp när vi prisar Jesus. Och så helt plötsligt, kanske efter 45 minuter, någonting sånt där, vi hade suttit där, så kommer det en kille fram till mig. Och jag sitter med ryggen vänd, va? Och säger, talar ni om Jesus? Ja, vi talar om Jesus. Ja, men, och, ja, är du nyfikna på Jesus? Och vill höra mer om Jesus? Ja, det var de. Och då visade sig det var alltså tre tjejer till, förutom den kille som kom och frågade. Tojra stolar som var lätt tillgängliga där. Och, ja, de gjorde så och kom vid bordet. Så helt plötsligt så var vi sex personer där som satt runt. Och när vi sitter där och presenterar Jesus och förklarar Jesus, så säger han, är det någon av er som har fått någon uppenbarelse av Jesus? Jag säger min väninna, när jag var 11 år, förstår ni, då ser jag hur Jesus kommer genom taket. Och han har en vit mantel och jag förstod med en gång att det var Jesus, och sandaler. Ja, det där lät ju häftigt, va? Men då var det en av flickorna där som också sitter. Ja, son, men jag har faktiskt också fått en uppenbarelse av Jesus. Ja, Jesus, jag såg Jesus på stan. Stan, det var Göteborg. Jaha. Hon hade också fått uppleva. Och när vi sitter där och pratar och så säger vi, ja, men ni kanske skulle vilja ta emot Jesus i era hjärta. Ja, säger alla. Och fantastiskt alltså upplever jag och min väninna. Och då säger vi, kanske gör så här att vi tar varandras händer. Och det gjorde vi runt bordet. Och de böjer sina huvuden och vi ber att Jesus ska komma in i deras hjärta. Mm. Och vi var helt överväldigade. För det har ju aldrig hänt att någon har kommit på det viset till oss alla dessa år som vi har varit där, eller på det. Utan vi har ju gått till människorna och frågat dem och tagit kontakt med dem. Just det. Så detta var en ny upplevelse. Jag var helt uppfylld av detta när jag kommer hem och säger, men jag förstår det, Sven Allan. Detta har inträffat. Och det värmer. Det är med att få uppleva att ungdom, kanske 13-14 år, kan tänka med 12-13 år att de var inte med. Mm. Fantastiskt. Så det var roligt. Det var väldigt roligt. Och en uppmuntran. Ja, det förstår jag verkligen. Att få uppleva. Ja, så härligt. Ja. Har ni någon slags kontakt med de här ungdomarna efteråt? Alltså det märkliga var, de hade ganska bråttom iväg därifrån då. Mm. Men på en servett där, Subway, så skriver den här killen vad de heter, så vi har alla namnen på dem. Plus ett telefonnummer också, så vi kan ta kontakt och ha gjort det också. Ja, det. Ja. Men som sagt, nu är det sportlov den här veckan och så får vi vara lite ivriga att lyssna upp och följa upp dem också. Mm. Fantastiskt. Mm. Du nämnde också att du träffade en dam. Vill du berätta mer om den här damen? Det var också märkligt. Ja. I lördags. Och det var i lördags. Hon var egentligen på väg, säger hon till mig, att köpa frukt. För frukthandlaren håller till i närheten där vi också står. Men hon sa, mina fötter, de bara liksom ville gå hitåt. Och när de kommer lite trevande så där, så säger jag, jag visste inte om hon kunde svenska eller hur det nu var. Men jo, jag sa, vi har lite böcker och lite traktater här och bibeldelar och sådär. Är du intresserad?
Så kom och titta. Och så nämnde jag väl att Nya Testamentet. Ser du Nya Testamentet här? Det har alltså i röd skrift allt det Jesus säger. Så ja, ja, den här är jättefin. Jag har biblar hemma, sa hon. Har du? Det är så här, sa hon. Att det är 7 generationer bakåt har jag muslimer. 7 generationer. Men du förstår, Jesus. Jesus har uppenbarat sig för mig i en dröm. Oj. Men så fantastiskt, säger jag. Och du vet, alltså, hon kunde som inte riktigt uttrycka. Hon kunde inte uttrycka. Hon säger, jag har inte ord att uttrycka den kärlek som Jesus utstrålade. Och du vet, jag känner mig så red. Det var som om en flaskborste hade gått upp och ned i mig. Och jag bara upplevde. Alltså, det hade funnits sån i mitt liv. Ja, ja, det var lite sådär bråkigheter emellan. Om det var släktingar eller familjen. Det var bara borta. Och var så salig. Och jag bara såg. Alltså, så fantastiskt. 7 generationer bakåt. Och nu har de fått uppleva detta. Och då säger jag. Eller var det hon som nämnde att. Ja, jo, så säger hon. Och du vet att jag har fått pengar. Jag har faktiskt fått pengar. Att resa till Mekka. Har du, säger jag. Ja, ja, men alltså, jag vill resa med er. Med oss kristna. Nu vill jag till Israel. Och nu vill jag till Jerusalem. Wow, det är helt otroligt. Det är helt fantastiskt. Och i varje fall då så säger hon, ja, hon var ju helt överväldigad. Och då säger jag, men den här drömmen, har du skrivit ner den? Du måste skriva ner den. Ja, det har jag redan gjort. Det har jag redan gjort. Alltså att få uppleva en muslimsk kvinna, att få en sån enorm kärlek till Jesus i en dröm. Jag har ju hört att många, både iranier och iraker, ja, får uppleva, alltså i drömmen och nattetid, så kommer Jesus och uppenbara sig. Mm. Ja. Och så kommer hon sakta. Men jag fattar inte riktigt varför jag skulle komma hit och ta kontakt. Eller, ja. Mm. Så det kändes också som en wow, vad härligt. Ja, fantastiskt. Vad, vilket Jesus, land kom hon ifrån då? Jag vet faktiskt inte riktigt. Han vill liksom inte fråga. Mellanöstern. Ja, Mellanöstern, ja. Visst, ja, alltså. Men, ja. Men hon kunde språket svenska bra. Så jag antar att vi kommer att få lite mer kontakt med henne. Ja. Så det var en sån där enorm grej. Det var i lördags. Mm. Fantastiskt att höra. Men du, Sven-Allan, när ni står här mitt på frontlinjen och predikar frimodigt om Jesus och oftast så nämnde ju Kristina, du nämnde ju att oftast så är det ni som närmar er folk. Ja. Och bara nu på sistone har Gud dragit människor till er. Ja, men när ni alltså står där på frontlinjen och frimodigt predikar, upplever ni något slags motstånd då? Motstånd av rejält slag och kärlek också. Mm. Vi kan ta motståndet först och hotbilden. Sedan i juli tror jag det är, så har vi varit med om 3 allvarliga intermesson. Där vi har blivit angripna av banditgäng. I juli var det väl så kom det ett gäng med 10-12 stycken personer med motorcyklar. En motorcykel med fina Mercedesbilar. De har väldigt fina bilar som inte vi var andra kanske har. De var där och då förstördes den router jag brukar ha till datorn. Då förstördes någons mobiltelefon. Så att hotbilden är på riktigt. Ingen skadade oss. Därför att vi ber alltid om Jesu Kristi blods beskydd. Vi ber att, om änglars beskydd. Vi ber om att Jesu namn ska vara mäktigare än fienden. Så det var den första hotbilden. Mm. Och om jag ska ta en till. Det var då i Hammarkullen det var en gång. Så predikade vi där en onsdag. Och så mitt i alltihop så kom det ett gäng. 5-6 stycken. Av
de var nog i mellanstadiet, de äldre, kanske 12-13 år om man nu går där då. Och de omringade oss, två som talade, och så omringade de och störde. Och så var det en av oss som var med som fick ett tilltal från Gud. Att ta för de här pojkarna en bit bort till den här runda ringen där som man kan stå vid. Så tog hon dem dit och så visade hon ifrån sin telefon vad det stod i Koranen om hur Jesus kom till. Därför att i muslimska världen så är ju Jesus en profet. Han är ju inte frälsare. Men då visade de att han blev avlad. Han fick en himmelsk säd implanterat i Marias liv. På ett sånt märkligt sätt. Det står om det i Koranen. Hon visade för dem och så sa hon. Och de blev lugna då. Ja. Och så sa hon. Gå till er koranskola och fråga mer om det här. Det tycker jag var perfekt. Det var fantastiskt att höra. Det var det andra intermässot. Det tredje intermässot. Ja, det kanske har varit flera som inte jag vet om. Men det var i varje fall före jul. Så var vi på torget. Vi har ju högtalare och mikrofoner och kör på. Vi håller ofta på 2 eller 2,5 timmar. Då kom det plötsligt några killar. Det var någon 10-12 stycken av det, ett ungdomsgäng som inte bara har rent mjöl i sina påsar, tror jag. Då var det en som var ledare, han var äldre. De andra kanske var 15-16 år. Den där andra var lite äldre. Han frågade, vem var de där då? Så pekade han på vår högtalare. Ja, det är jag. Och så gick han iväg och så kom han tillbaka. Då stod jag och talade i micken mot andra hållet. Han kom bakifrån mig. Då gick en av de våra, hon heter Inger, emot honom. Kristina stod och vaktade högtalaren. Jag talade och hon såg det. Så hon gick emot dem och talade i tungor. Mm. Och då frågade han, vad talar du för språk? Och så backade han. Mm. Och så vände han på klacken och sprang dit bort. Och hade två stycken killar ramlat omkull. Om det var av Guds kraft. Eller om de hade ramlat, inte vet jag. Därför att vi behöver inte dra så stora växlar på det. Men det var någonting som hände som störde deras ritning. Mm. Ja. Då hjälpte han dem upp. Och så gick de iväg. Men innan de gick iväg så såg då Inger 4 stora jättehöga änglar. 3 meter höga som var mellan oss och dem. Wow. Mm. Så att vi har ett enormt beskydd. Mm. Utan vi behöver inte betala några försäkringspremier alls. Det är väl bra, va? Man kan inte ens pruta på det. Ja, det låter jättebra. Får jag fortsätta med att komplettera vad vi var med om i lördags? Ja, går det bra? Det är så här att fram till oss, vi har alltså blivit vänner på riktigt med ett gäng på ett café, på en restaurang där. Man kan kalla det för rörsrapp också. Men det var ett människa där. I somras så var det dukat utanför på torget. Och där spelar vi och där samtalar med dem. Där kunde vi gå fram till de där människorna och be för dem. Och vi påstår att vi är vänner för jag har träffat dem 15-20 gånger. Mm. Och i början var de lite så där mot oss och inte tyckte det var så roligt. Men de har mjuknat. Mm. Mm. Och i lördags då kom det en kvinna av afrikanskt ursprung som inte mådde bra. Jag hade träffat henne tidigare för några veckor sedan och då hade hon sorg. Och nu berättade hon att hennes en nära anförvant hade dött och då var hon ledsen. Då kom hon fram till oss och så får jag be för dig. Ja visst. Och så bad jag för henne. Och så går vi runt med sådana här, vad kallar jag för? Sandwiches heter det, va? Där det står Jesus älskar dig och Jesus är enda vägen till Gud och han hör bön och allt vad det var. Mm. Då frågade jag henne, då stod vi var vi några som hade dem där på. Då frågade jag, vill du ha en sån här också? Ja visst. Då tog hon på sig en och så gick hon runt där en halvtimme, tre kvart. Och så kom hon på och måste in på toan eller någonstans. Så då gick hon iväg, tog av sig den och gick iväg. Och så kom hon tillbaks och så ville hon ha tillbaks igen på sig. Och då tycker jag det är häftigt alltså. Alltså hon har varit med oss flera gånger. Denna kvinna som bara tyser till oss. Och så gör de flera. Vi har ju, om jag ska hålla med till lördagen då, det var ju bara några dagar sedan. Då kom det en kille som är med i Opalkyrkan. Han brukar vara med oss någon gång då. Och så vill han är som solen själv.
Han är från Irak. Och så hur är det med dig då? Ja, jag har fått en stroke. Jag har fått en stroke, så det är inte bra. Men du har blivit ödmjuk, du har blivit ödmjuk. Då är Jesus mycket viktigare än förut. Du har mycket viktigare. Men vill du säga det då? Ja visst. Så då fick jag intervjua honom. Därför att vi försöker intervjua folk. Så att vi har en mängd varianter på torget där. Jag pratade med honom och så ställde jag frågor och så han att... Alltså du intervjuade honom i högtalaren på, ja, torget, på torget så att folk kunde höra då, ja, smickade visst. Det hörs flera hundra meter bort. Mm. Så det, vi kan spränga fönster i stort sett. Vi såg bland annat en uppe i ett höghus som hade öppna fönster för att lyssna vad vi sa. Så det hände lite grann. Ja. Ja. Härligt. Då stod han där och så berättade han. Har det hänt något hemskt häftigt? Ja, jag var i kriget. Ja, du vet att så nära som du står mig nu blev en dödad, men jag klarar livhanken. Mm. Vad tror du han tycker? Vad han tänker? Och sen kommer till Sverige för början av 90-talet då. Och han här då. Han är som solen själv och är alltid med och så kommer. Ja. Det var de bitarna. Ja, nu, det var väl det. Ja, sen finns det mera från en lördag, men vi kan väl ta nästa fråga. Ja, tänk att det ni har berättat nu, det mesta av det är alltså från nu i lördags. Ja. Ja. Och hur många lördagar har ni varit där? Du som gillar matte, Sven Allan. Ja, vi fick ju tillstånd av polisen att vara på Massa torg i stan i slutet av juli. Så det är väl ett halvår ungefär då. Fantastiskt. Ja. Härligt. Upplever ni att det liksom accelererar? Eller har det varit lika mycket möten från första dagen? Eller du sa ju för sig att ni har utvecklat en relation med människor. Ja, det är ju så att vi hade ju först något som heter McDonald-kyrkan. Eller vad man kallar det för. Vi gick runt och vittnade inne där. Och då samlade vi ihop folk och då var det kristna som var med oss och avslutade. Då har vi ett församlingsmöte där och inne. I den kyrkan som vi skojar och kallar för McDonald-kyrkan. Därför att ingen behöver städa, ingen behöver torka disk, ingen behöver, vad är det mer vi kom på? Laga mat, just det. Så att det är så bra. Och så kostar det 10 spänn att köpa en hamburgare, så det kan vi kosta på oss. Men nu hinner vi inte så mycket mer med det, därför att vi har ju också ett stort arbete att följa upp. Vi har alltså, förutom de här flickorna nu som jag har, så har jag åtminstone 4 män som är nyfrälsta. Som jag håller på att följa upp. Och det är inte så lätt att samla dem. Därför att någon har en familjesituation och jobbar helger. Någon annan har haft svårigheter. Han har varit intagen på ett psykiatrisk klinik som jag har kontakt med hela tiden. En tredje hamnade på en psykiatrisk klinik i stan. I Mölndal var det. Och där undrar han varför han var där. Då visade sig att en annan människa som var kristen hade också blivit intagen där. Fattar inte varför. Hon vittnade för honom och han ville bli frälst. Så då tog vi kontakt med honom och förde honom till tro. Och nu har jag fullt få att följa upp honom. Det var jätteroligt. Den fjärde som jag har, det är en man i min ålder som vi träffade på när vi var för några år sedan på ett sånt här julfirande i Koltorp tror jag det heter. Då var vi där. Och då träffar vi honom och så brukar vi skoja med honom och så kallar jag honom för Bosebus. Och så tycker han det är roligt och så har han fått en tumör i ryggen och så får vi be för honom och han är med på noterna. Och så kommer han hem till oss och så för ett halvår sedan kanske så tog han emot Jesus. Och då är det liksom en uppföljning, alltså det går liksom att säga nu har vi på onsdag av uppföljning. Det funkar ingen onsdag, så vi får hitta på alla varianter, vi får ringa dem, vi får skicka sms och vi har, jag vet inte, det går liksom inte, men det är full fart. Du kan skicka dem, hänvisa dem till att se på Vision Sverige. Ja, det kan jag göra. Där kan de bli uppföljda i tron också. Det går bra. När du inte har tid och när du inte lyckas samla dem. Nej, men man måste ge sitt liv för de här. Alltså. Det är 24/7 som man får öppet. Men det är så roligt. Och jag tror och jag längtar. Och vi måste få ut med evangeliet. Vi måste gå ut på gatorna, därför att jag menar så här, det är egentligen oförskämt att be dem komma in till vår hemmaplan. Vi måste gå ut på deras hemmaplan, därför att vi har ju en helig ande i oss, de har väl ingen helig ande. Vi måste vara där de känner sig trygga. Och när vi är där, och då kan jag berätta från det här fiket då. Jag menar, i början där så gick vi runt, och vi gör det nu också, men när det är 5 grader kallt och det är småregn, då är det inte helt lätt, men vi brukar vara ute då ändå också. Så vi kör
kyrkan utan väggar och tak nu för tiden. Det är högt i tak på alla möjliga vis. Vi har inget byggnadslov. Och dit kommer folk. Och det är massor vi hinner träffa på en samling. Mm. Men om vi ska gå tillbaka i tiden så var vi där då för, ja, i början. Så var det, var sommaren och fint. Mm. Då sjöng vi och spelade och gick och pratade med folk. Och så var det några människor där som satt vid ett bord. En satt där och en satt där. Och så sa vi till dem, hur är det med er då? En var lite sådär, lite avvaktad. Den andra var lite skojfrisk. Och den tredje sa, vill du se? Och så öppnade han upp här. Då hade han opererat hjärtat ett par gånger. Då hade han sågat upp bröstkorgen. Och då var det inte bra. Hur är det med bra? Ja, det är bra. Men jag har fått cancer. Har du fått cancer? Jag ska få besked. Nu var det på torsdag, det var en sån, nästa vecka. Får vi be för det? Med en gång händerna fram och jag och Kristina fick lägga händerna på honom och be för honom då, där han var. Därför att när man får cancerbesked, då skungar det under fötterna. Då är man inte så hurtig som man kanske vill visa. Ja, och så gick han vidare och så kom vi tillbaka. Nästa vecka, han var inte där. Nästa vecka, inte. Han var borta. Efter månad såg jag. Men hej, är det inte Kent? Jo, hur är det med dig nu? Jag är fri från cancer. Jag har ingen cancer. Mm. Jag har ingen cancer. Vet du vad som händer igen då? Då blir man bara glad till den som är överläkaren där uppe. Han som har öppet jämt och han som bara är god mot oss. Full av kärlek. Mm. Ja. En annan kvinna brukar vi träffa. Jag vet, det är så många, men vi kan ta en nästa då. Hon var i början lite små så här, taggarna utåt. Men det hände någonting. Vi stod där och samtalade med henne och så sa, får jag be för dig? Ja, det går bra. Så bad vi. Och så sa jag, då fick jag ett kunskapens ord till henne. Jag kommer inte ihåg vad det var. Jag brukar glömma bort det. Så att det liksom, det är så bra. Då sa jag, stämde det där? Ja. Och så fortsatte jag och så fick jag nästa kunskapens ord. Så sa jag, Då kände jag att det var något blött som kom på handen. Då grät hon någonting. Mm. Och så slutade med att hon pussade mig på kinden. Så att nu när jag träffar henne får jag en puss på kinden. Okay. Och hon tittar på sig, hon blir inte ens avundsjuk. Men då har man nått någonstans. Mm. Och så berättade hon hela sitt liv. Mm. Att hon hade en son som hade kört ihjäl sig för ett tag sedan där på Söderleden. Mm. Och det är sån smärta. De mår så dåligt. Mm. Vi kan inte sitta i kyrkan och vi måste vara där de är. Mm. Vi måste vara där. Mm. Så att du, som om du ser på det här nu, så ta på dig överrocken och kom. Gå till Gårdsten eller gå till Hammarkullen när det kom till oss på lördag. Vi är där klockan 2 så kör vi. Om inte regnar spik. Västra Frölunda pratar du om. Ja, Västra Frölunda torg. Frölunda torg. Där är vi. Jag måste berätta en sak jag kom på nu. Det var en man på Facebook som sa, han sa någon lustig kommentar. Och så sa han, är det ni som har möte mitt emot bagaren? Ja, vi är mitt emot busstation, svarar jag. Ja, bra, då vet jag. I lördags, då kom det en buss körande, stannade framför oss, upp med fönster och sa, hej, är det just med Sven Dallan? Ja, jag heter den. Jag säger Claes, hej, jag är ut med han och hälsa på mig. Mitt där. Det är dråplig. Busschaufför stannade. Det var kö efter dem, vet du. Han var ju tvungen att hälsa på mig. Okay. Det är så roligt. Han stannade liksom mitt i trafiken, ja, på vägen, ja, ut. Han var på vägen kroken runt där. Vet du. Ut i busstationen. Ja, det är dråpligt alltså. Ja. Härligt. Ja, det är underbart. Ja. Du kanske sitter här nu och blir lite avundsjuk på att människor blir berörda av Gud. Du kanske har ett eget behov som du vill ha förbön för. Förtvivla inte. Från ungefär klockan 9 så kommer jag, Sven-Allan och Kristina här att be för dig som tittare. Så skicka gärna in ditt böneämne antingen på Facebook i kommentarsfältet där. Eller skriv ett mejl. Så ska vi gärna be för dig. Vi ska alldeles strax få höra på en lovsång. Men innan det så vill jag också uppmuntra dig. Om du vill vara med och stå tillsammans med Vision Sverige. Så vi har en budget på 500 000 kronor i månaden. Och hittills, så fram till 9 år, så har vi varit understödda faktiskt av Vision Norge, vår moderkanal. Men de har sagt till oss att nu så måste Vision Sverige stå på egna ben.
Så om du tycker om Vision Sverige, tycker det är bra att vi finns, så får du väldigt gärna, om du vill, det är helt frivilligt, men om du vill, om du känner att Gud vill att du ska vara med att understödja och göra så att vi kan hjälpa till att vi kan finnas kvar. Så varmt välkommen med din gåva. Swish-numret finner du längst ner här på skärmen. Om du vill bli fastgivare så kan du skicka ett mejl till oss. Mailadressen finner du också längst ner på skärmen. Så ska vi hjälpa dig med det. Och stort tack för din gåva. Har du redan gett och känner att du har gett det du ska, så behöver du inte alls känna dig tvingad. Utan det här är helt frivilligt. Och det är gratis att titta på Vision Sverige. Nu ska vi gå vidare med en lovsång. Vilket mäktigt namn det är, det namnet Jesus. Det finns kraft i Jesu namn att förvandla situationer, både hos enskilda och i hela områden som vi har pratat om idag. Men är det så att du har ett behov som du vill att någon ber för, då får du väldigt gärna skriva det i kommentarsfältet på Facebook-sändningen här. Eller skicka ett mejl, om du följer oss på tv, skicka ett mejl till adressen som visas här på skärmen. Så ska vi väldigt gärna be för dig ikväll. Vi kommer alldeles strax att gå in i förbön, men innan det så ska vi strax få höra några sista ord från Sven Allan Johansson. Vi har tidigare hört Lars Svensson som önskar att fler skulle göra som Smyrnakyrkan i Göteborg och plantera församlingar i förorten. Men förutom att finnas på plats, vilket ju är en förutsättning, vad tror du, Sven Allan, krävs mer för att vi ska kunna nå de här utsatta områdena med Guds kärlek och förvandlande kraft? Vilka verktyg behövs? Ja, vi behöver alla Guds verktyg som vi kan få. Men det första vi måste göra, det är att rannsaka våra hjärtan och ge upp våra egna små pluttiluttiga planer. Vi måste ge oss upp oss själva. Vi måste offra våra liv helt och fullt på altaret som tillhör Jesus Kristus. För gör vi inte det, så kommer vi att gå miste om alltihop. Om vi har en elledning så kan vi inte tro att den funkar om vi har ett mellanrum mellan elledningen och kontakten på väggen. Vi måste föra ihop dem. Det får inte bli ett avstånd mellan elledningen och kontakten. Det får inte bli ett avstånd mellan din kärlek och din eld och Jesus Kristus. Det får inte bli ett avstånd mellan det du håller på med och Jesus. Du måste offra allt på Jesus Kristus. Du måste satsa sista sekinen du har, annars funkar det inte. Vi behöver alltså en Guds sorts verktygslåda. Den är fullständigt nödvändig. Vad innehåller då en sån låda? Jo, den innehåller, för en enskild troende så innehåller den nådegåvor, kan man säga. I första Korinthierbrevet 12 så står det om nådegåvorna av olika slag. Och jag ska helt kort bara nämna att där finns det ord av vishet som han vill ge oss, dig och mig. Han vill ju ge oss ord av kunskap. Han vill ge tro i våra hjärtan. Tro som förflyttar berg. Han vill ge dig möjlighet att bota sjuka. Han vill att vi ska göra kraftgärningar. Han vill att vi ska profetera. Vad innebär det? Det innebär att uppmuntra varandra ifrån himlen så att det förändrar insidan på oss. Vi måste kunna skilja mellan andar. Det låter så bra det där, men vad var det för någonting? Det kanske var ett lurendrejeri istället för en Guds andes inspiration. Vi måste kunna reda ut det här och skilja på det. Vi kan tala olika slags tungomål. Du hörde min hustru som berättade hur hon kunde i timmar för många, många år sedan gå ut i naturen och be i tungor. Och då ser vi att allt det där samverkan, vi måste kunna uttyda tungomål. Det är så mycket vi behöver ifrån himmelens Gud. Men det finns också specialverktyg för församlingen. Det kallas för tjänstegåvor. Församlingen behöver någonting som heter tjänster av ett mäktigt slag. Efeserbrevet 5 beskriver de här övernaturliga tjänstegåvorna som finns. Och det är den heliga ande som får dem. Den Jesus sänder dem till oss.
Och det är då apostlar. Vad är en apostel? En apostel är en grundläggare. En apostel har förmåga att liksom sätta grunden för ett arbete så att det fungerar ihop med profeten. Vad har då profeten för uppgift? Ja, profeten, han talar och Guds vägnar så att det gör skillnad. Han är också den som saltar det som börjar bli det ruttet och eländigt. Han gör det möjligt för oss att få reda på när man går fel och när man går rätt. Det är så viktigt att vi inte hamnar fel. Vi behöver en evangelist också. Vad är en evangelist? En sån som når långt ut. Den som når längst ut. Den som vill skaka ner frukterna från trädet. Och så sen ser han ett ännu bättre träd där borta. Då måste han dit också ruska det. Men vem ska ta hand om dem då? Jo, profeten, evangelisten. Herden kommer in. Vad är herden för någonting? Herden är den som har så långa knän. Den som alla vill sitta i. Är man en kvinna så kan man kalla det för moderfår. Allt det här behövs. Men det behövs också en lärare. En som kan förklara det vi inte fattar. Jag begriper inte när jag läser Guds ord. Jag fattar ingenting. Varför det? Och så kommer herden in. Eller läraren in. Vad gör han? Han bara öppnar upp Guds ord så att det blir så självklart. Det som ingen begrep. Förstår alla. Därför att det finns en gåva ifrån himmelens Gud som gör skillnad. Allt det här behövs. Allt det här behövs på våra torg. Utan det så klarar vi oss inte. Men det finns mera. Efeserbrevet läste ifrån. I första Korinthierbrevet 12 står det. Att vi behöver också diakoner. Vi behöver hjälptjänster. Vi behöver styrande. Det är mycket praktiskt runt omkring ska fixas och donas. Det kanske måste inköpas möbler. Det kanske måste köpas någonting. Ja, vem ska sköta det? Den praktiska styresmannen. Man kan säga så här att vi behöver samma sorts utrustning i vårt arbete nu, 2020, som den första församlingen i Jerusalem på pingstdagen behövde. För då föll den helige ande och han föll inte på det som var ruttet. Det som var brött och eländigt, han föll på det vedstycke som var torkat i Guds torkesugn. Det som var ordnat så att det kunde ta eld. Och du måste få eld, jag måste ha eld. Utan eld så funkar det inte. Om du tittar i Uppenbarelseboken så ser du att många församlingar fick väldigt goda omdömen. I kapitel 2 och 3. De hade Thyatira, ett fantastiskt exempel. Där hade de kärlek, de hade tro, de hade uthållighet. Och de senaste gärningarna var starkare än de första. Och ändå fick de ett omvände över sig. Varför det? Därför att de hade släppt in onda tankar. De hade släppt in en Isabel, en som förledde dem. En som bedrev otukt. Så att även om det är så mycket bra så kan det gå åt skogen ändå. Därför att vi inte är uppmärksam på att sköta om våra sinnen och våra hjärtan och våra djupa tankar. Så att vi behöver alltså samma utrustning som under första pingstdagen där. När anden föll. Och då kan man fråga sig. Vi behöver alltså inte bara nådegåvor som jag tog upp för ett tag sedan. Vi behöver inte bara tjänstegåvor. Då kan man ställa frågan, varför behöver vi det här då? Det går väl så bra ändå. Vi kör på måndag det och på onsdag det och på lördag det. Det här är inget program. Det här är en relation. Det är en relation på djupet av mitt hjärta till djupet av Jesu hjärta. Och så vill vi haka på så många som möjligt. För att det ska funka. Vi måste få en hel armé av män och kvinnor som arbetar oförtrutet på våra torg, på våra gator. Och hembesök i fängelser och på sjukhus. Därför att folk lider. Folk mår dåligt. Och därför så behövs de här tjänsterna. En pastor räcker inte. Vi måste ha hela kopplet. Vi måste ha hela kittet. Vi måste ha aposteln sköter om att plantera in. Att dra upp de här stora linjerna. Profeten är nödvändig. Evangelisten är nödvändig. Herden är nödvändig. Läraren är nödvändig. Alla behövs. Annars kommer det inte att funka. Vi måste ha alltihop på plats för att det ska fungera. I Efesbrevet 4 och 12 och 13 så står det att vi fick de här tjänsterna för att utrusta det heliga till att fullgöra sin tjänst, att bygga upp Kristi kropp.
tills vi alla når fram till enheten i tron och i kunskapen om Guds, och Guds son. Vi måste alltså nå fram till enheten i tron. Ja, men den tycker det och den tolkar sig och den tycker så. Men så ska det inte vara. När vi har alla de här tjänstegåvorna, det hela det här verktygskittet på plats, specialverktyg som jag stod i bilden här, då kommer det att funka. Därför att vi har ett mått av kunskap om Guds son som vi inte har fått tag i än. Vi måste få tag i alltihop, för att det är en ond värld vi lever i och en god Gud. Och då blir det krock när det varma och det kalla möts. Men vi kommer att segra om vi vill ge upp våra liv helt och fullt. Om vi inte håller på med våra söndagsnöjen och specialgrejer som drar bort fokus från Jesus. Min önskan det är att få till stånd ett apostoliskt team på varje torg och på varje gata i Sverige där vi predikar. Vi behöver alltså apostoliska team. Ja, men räcker det inte med att vi har sångövning och strängmusiken och någon som säger någonting? Nej, hela församlingen måste vara på torget. Hela församlingen måste ut. Varför? Därför att nöden är stor. Nöden är stor och Sverige går under om inte Jesus får komma på riktigt. Vi ser ju hur det är i våra förorter, hur smått det är. Vi ser hur det är på våra fängelser, det är så överfulla. Vi ser att Sverige har ingen gränsskydd. Varför inte? Därför att vi har satsat på någonting som inte funkade. Vi måste ha apostoliska team på varje torg och på varje gata där vi predikar Jesus. Vi behöver Guds sorts hjälp för att kunna utföra det tecken och under och kraftigheten som behövs, som drar människor till Jesus Kristus. För om inte vi på allvar förstår det här och tar allvar, då kommer onda ismer och onda krafter att ta över landet, och det har vi inte råd med. Gud välsigne dig som har lyssnat och tittat på oss ikväll. Vi ber att den helige ande ska vara över dig, att vi ber om blodets beskydd, och nu får vi gå vidare. Varsågod. Ja, tack Sven Allan. Det står ju faktiskt i Bibeln att när apostlarna predikade evangeliet så följde under och tecken i ordets kölvatten. Och de bad även om det. Gud, ge oss mer frimodighet till att fortsätta predika evangeliet och låt under och tecken få följa detta. Så vi tackar Sven Allan för det ordet han delade. Alldeles strax ska vi gå in i förbön för dig som tittar. Så skriv gärna ditt förbönsämne i kommentarsfältet på Facebook-streamen eller mejla till mejladressen som står här nedan på skärmen, så kommer vi strax att be för dig. Men först ska vi höra på en lovsång. Prisat vare Herrens namn. Vi ska alldeles strax be för era bönämnen som ni har skickat in. Men först så ska vi bara be in i det som vi har talat om här ikväll. Om Gud i förorten, de stora behoven som finns och behoven av apostoliska team runt omkring i våra förorter. Så Sven Allan, vill du leda i bön för det? Mm. Ja, himmelske far, vi tackar dig för att vi får ingå och vara i din tjänst. Tack för att det är du som har tagit oss i bruk. Och vi tackar dig för att, som det står i Markus 16, att du samverkar det med lärjungarna. Du hjälptes åt. Himmel och jord hjälptes åt. Tack för att vi får nu komma in för dig och be för det här, det som jag har sagt och gjort ikväll. Vi kan ju ingenting om inte du hjälper oss. Och ändå vet vi att du behöver oss. Så nu ber jag att det här ska få verka i hjärtan. Vi ber att män och kvinnor som sitter och sett på det här programmet ska vilja, jag måste också gå ut och ha roligt och ha glädje och tycka det är skojigt att vara på torg och på tala till bussar och tala på i affären och bara vittna om Jesus. Därför att Jesus är grejen. Jesus är det bästa vi har att bjuda på. Tack Jesus, jag välsignar de som har tittat, jag välsignar de som har lyssnat, jag välsignar programledare Magdalena. Jag ber och binder den starke som vill störa oss. Jag säger i Jesu namn så ska vi lyssna på lärjungas sätt. Vi ska kunna be ut din välsignelse över män och kvinnor här ikväll. Jag tackar dig
För att det, vi har goda dagar framöver. Ja, säger du, men du är hemskt i världen. Ja, men vi har en Gud som är starkare. Jag tackar för att den mäktige Guden, som kallas för Jehova i gamla förbundets tid, nu heter Jesus Kristus och konungarnas konung, herrarnas herre. Han är chefsöverläkare och han kan bota folk ikväll i Jesu namn. Amen. Ja, tack Gud för Sven-Allan och Kristina som lever för dig och som gör avtryck i både Hammarkullen och Västra Frölunda. Tack för Lars Svensson i Gårdsten. Jag ber om din välsignelse över honom och hans församling. Tack för Mattias Eklöf i Eriksbo och Angered centrum. Välsigna dem och led dem vidare. Tack för allt det som du gör genom dem. Och jag ber också i enlighet med Lars Svenssons önskan att fler stora församlingar i stan ska längta efter att plantera församlingar i förorten. Jag ber att det ska bli många fler församlingar i förorten och mycket starkare kristen närvaro i förorten, både i antal människor, antal bärare av den helige ande och och på ett starkare sätt med de andliga gåvorna som du vill utrusta oss med för att nå ut med ditt evangelium. Mm. Tack Jesus. Susanna Håkansson skriver, ber om frid och god sömn. Tack att du ser henne just nu, Susanna. Du ser att hon är i behov att få sova. Och jag ber att en ljuvlig ström ska gå igenom hennes kropp. Så hon bara får slappna av och sova så där riktigt djupt. Och god sömn. Tack att du kan också göra detta mirakel för henne. Hon kanske inte har haft god sömn, men vi ber i enighet med ditt ord som säger att när vi går och lägger så ska vi sova gott. Och vi bara begär detta för henne. Jag prisar och tackar dig. Tack för att hon ringde in, att hon gav sitt behov till oss. Och när hon nalkas dig, och då vet vi också att du nalkas henne. Och du svarar på hennes bön. Amen. I Jesu Kristi Nazarens namn. Jag bara bestryker. Jag kallar på patrullerande änglar runt hennes säng. Sovplats. Så att hon bara får njuta. Och imorgon säga, men så skönt jag har sovit. Och jag talar ut ett Guds ord över dig, att du har kommit till Jesus genom att skicka det här bönämnet. Och han lovar att aldrig låta någon bli besviken. Och jag bara säger, du får kasta bekymren på Herren. Du behöver inte titta bakåt i dina backspeglar. Du har ingen anledning att oroa dig för morgondagen, därför att du hinner aldrig upp den. Du kommer aldrig att hinna upp morgondagen. Du lever i nuet, så säger jag. Så tala till din själ. Tala till din själ. Psalm 42. Varför är du så orolig i mig? Säger psalmisten. Varför är du så orolig i mig? Hoppas på Gud. Och du hoppas på Gud. Och jag säger, god natt och sov gott. Amen, amen. Gun skriver, jag ber att hela min familj ska bli frälsta. Halleluja, halleluja. Vi tackar dig för Gun. Hon har också kommit till Jesus, fram till Jesus. Med sitt hjärtas verkliga nöd och behov för sin familj. Att hela hennes familj ska bli frälsta. Som ska bli räddade. Få uppleva Jesu kärlek. Jesu omsorg. Och i frälsningen så ingår också
beskydd, bevarande, befrielse, ett sunt sinne. Och vi bara prisar dig och tackar dig för att vi säger bönesvaret är på väg. Mm. Halleluja, halleluja för din familj. Amen. Halleluja. Vi tackar dig också för att du, Jesus Kristus, som vi kan komma till genom Fadern och genom den helige Ande, så vet vi att du gjorde under på din tid här på jorden. Du botade en hednisk kvinna som hade tro i Markus 7. Du botade en dövstum i samma kapitel. Du bespisade 4000 män och du botade en blind i kapitel 8 i Markus. Du hade Pippi på att göra gott. Du var fullständigt enorm på att göra under. Du var total överlägsen på att fixa det som var hopplöst till seger och jubel och glädje. Du botade en lam man utanför synagogan och utanför templet en gång när Petrus kom dit. Jag har inte tillräckligt, men jag har. Ge dig. Res dig upp och stå upp och gå. Jag säger till familjen. Du behöver inte vara orolig. Därför att dina böner har blivit hörda. Dina böner har blivit hörda. Nu får du tacka. Nu får du tacka Gud för att han gör någonting. Därför att om du fortsätter och fortsätter. Då står du på slangen. Det betyder att man behöver inte be hur länge som helst. När man har bett igenom en sak. Du får slappna av. Du får må gott. Du får sätta dig Guds sorts hängmatta där man mår gott. Och du behöver inte tänka på problemet som du har i din familj. Tänk på Jesus. Lyft blicken och säg halleluja. Det här blir bra. Halleluja. Och tacka dig. Härligt. Abbas skriver. Abbas från Dalarna och jag älskar Jesus Kristus. Det är härligt. Härligt. Och Sean Dark skriver, snälla be för mig, jag vill bli frisk. Jag har varit sjuk alldeles för länge. Oh. Vi tackar dig för att du bar våra smärtor. Jesus Kristus, du bar dem på korsets trä. Där hänger de. Där hänger de och ändå så blir vi sjuka. Ändå så blir vi dåliga. Och jag säger, kom himmelske far och lös den här situationen. Bota den här mannen. Bota honom. Och rädda honom från att må dåligt imorgon. Vi säger att vi talar frid i ditt sinne. Vi talar välgång över ditt liv. Och vi prisar och tackar dig Jesus för att vi får bönesvar när vi kommer till dig. Därför att du kastar inte ut någon. I Jesu namn. Rör vid son, Herre. Rör vid honom. Tack Jesus att ingen som kom till dig i Bibeln visade du bort. Och det är samma sak idag. Ingen som kommer till dig blir bortvisad. Jesus, tack att du tar emot Sean. Och jag bara ber om din helande beröring över honom just nu. Smärta och sjukdom försvinn från Seans kropp i Jesu Kristi namn. Mm. Annika skriver, min bror lever i en nästan omänsklig situation. Han har psoriasis och vatten i kroppen. Sedan har han en ihållande hosta som oroar mig. Han har värk och är mycket överviktig. Jesus kallar starkt på honom. Han i stort sett lever i en fåtölj om dagarna eftersom han har så såriga fotsulor. Läkarna gör ingenting. Det här är alltså Annikas bror som lever i en nästan omänsklig situation. Ja, himmelske fader, du ser. Dina ögon överfar ju hela jorden, står det i Guds ord. Du ser den här mannen. Du ser hans behov. Han skrev ingenting om han var frälst, eller hur det var. Jesus kallar starkt på honom, skriver hon. Ja, Jesus kallar. Tack att du kallar på honom. Och vi bara ber att han ska svara sitt ja till dig, Jesus. Att han ska förstå att jag måste säga ja till Jesus. Och jag ber för honom att han ska få Guds fruktan.
Vi behöver inte frukta sjukdomar, vi behöver inte frukta för den onda dagar, vi behöver inte frukta för morgondagen, men vi ska ha Guds fruktan. Därför att det är bara Gud som kan ta bort våra liv. Det är bara Gud som kan kasta i henne. Det är bara Gud, men det är också bara Gud som kan frälsa. Så jag ber om ett uppvaknande i hans själ, så att han förstår allvaret. Att han förstår att det är allvarligt att vara människa. Man måste ta hand om nådedagen och nådetiden. Men vi ber också om frid runt omkring. Vi ber att ingenting ska distrahera honom. Vi sätter honom fri på allt sätt i Jesu namn. Ja, Jesus, tack för att du ser den här mannen. Som, ja, det verkar som att han är väldigt nedstämd och... Jag ber att du kommer med nåd och åter nåd. Jag ber att du kommer med balsam runt om hans själ. Jag ber att du drar hans hjärta, drar honom till att läsa, öppna ditt ord. Och jag ber att du ska tala till honom så starkt. Ge honom ett sanningens ord, Herre. Tack för att hans syster säger att du kallar så starkt på honom. Och jag ber Gud att han verkligen ska känna det här. Att du bultar på hans hjärta och du vill komma in. Jag ber att du ger honom mod att våga öppna upp det här smutsiga, ostädade rummet som han skäms så mycket över. Jesus, jag ber att han ska få se din blick, att den lyser av kärlek för honom. Och våga öppna upp dörren till det här mörka, unkna, ostädade. För att du vill komma in och städa honom och tvätta honom ren ifrån hans synder och ifrån allt som tynger och som hans, alla bördor som inte är hans att bära. Kom Jesus, kom och tvätta honom ren, upprätta honom igen. Ge honom den platsen i faderns knä, i ditt knä Gud. Där han får bara bli omsluten av faders kärlek som han aldrig har känt på förut. Herre, gör det. Just nu när vi ber för honom, låt honom få uppleva hur du plockar upp honom och tar honom tätt in till ditt hjärta och slår dina armar runt honom och säger: jag älskar dig min son. Amen. Amen. Tack Jesus, Jesus Kristus. Halleluja. Tack. Saida skriver: ber för min älskling. Tack Jesus att Saidas älskling också är din älskling. Tack för att du har dött för den personen och du har uppstått. Tack för att du hängde på korset för att den här personen skulle få bli fri och förlåten och få evigt liv tillsammans med dig Jesus i evigheten. Och jag ber att Saidas älskling ska få uppleva din befrielse på alla områden i sitt liv, Jesus. Du ser precis vad Saidas älskling behöver. Jag ber om din välsignelse och din ledning och din kraft över Saidas älsklings liv. Och jag ber också att den här ska få en urskiljningsförmåga för det som saknas. En förmåga att skilja på det som är bra och det som är dåligt. En urskiljningsförmåga i Jesu namn. Amen. Tack Jesus. Tack kära Jesus. Att synden är borttagen. Halleluja. Ja, tack Jesus. Denna älskling kan gå fri. I Jesu Kristi Nazarens namn. Halleluja. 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 Amen. Och samma Abbas som skrev förut att han och en till älskar Jesus skriver: tack Jesus att du älskar oss. Så det var ömsesidigt där. Det är, ja, härligt alltså. Tack Jesus för att du var med idag, skriver Annika. Tack Jesus för det. Monica skriver: lägger fram en liten familj. En liten familj som lever under stor press. Har vräkningshot på sig. Be att det ska ske ett mirakel för dem. Och att de inte ska vara så skräckslagna som de är nu. Himmelske far, jag tänker på Petrus och lärjungarna som var skräckslagna i båten. Jesus hade sagt till dem: åk på andra sidan, jag kommer efter. Men de glömde bort att Jesus var med dem. Så de var skräckslagna. Det var så onödigt, därför att det hjälpte dem inte.
Så vi säger och vi ber ut att det hjälper den här familjen inte att vara rädda, att vara fulla av fruktan, utan vi näpser fruktans ande så vi skadar dem. Och vi säger, det är ingen fara, det är ingen fara. Därför att Jesus är där, om han får vara där mer. Därför att det är så många människor som lever i panik nu för coronavirus. För att tappa sina jobb, för att bli utvisad, för att inte allt möjligt som kommer fram. Men vi säger, rädsla och fruktan hjälper inte. Vi talar ut frid och ro och vi säger till vågorna, tig. Vi talar ut profetiskt, tig till vågorna. Vi talar ut till det som stör er. Tig, lyft blicken, se inte på vågorna, för vågorna kommer inte hjälpa er. Se på lösningen som heter Jesus Kristus. Se på lösningen, för det finns en lösning. Den finns i Jesu namn. Jesus, det finns ju ett talesätt på engelska. You have to go through a test to get your imoni. Alltså, du måste gå igenom en prövning för att få ditt vittnesbörd. You have to go through a test to get your imoni, testimony. Och Jesus, vi vet att den här lilla familjen befinner sig nu i en stor prövning. Och det är svårt när man befinner sig mitt i det, för man ser inte facit. Men tack Jesus att du har facit i din hand. Och när de lägger sina liv i dina händer så har du lovat att du kommer att ta hand om dem. Jesus, du har sagt att vi inte ska bekymra oss för vad vi ska äta eller vad vi ska ha på oss. Och det gäller också var vi ska bo. För att du tar hand om det, står det. Vi ska inte bekymra oss för morgondagen. Jag ber att den här familjen inte ska bekymra sig för morgondagen. Utan lita på det som står i ditt ord där i Matteus 6, tror jag det. I Jesu namn. Du förser deras behov. Hjälp dem att lita på dig i det. Vi kommer också till känslolivet som sviktar där. Att du himmelske far ska komma med Jesu, vi kommer med Jesu blod och låter läkedomens salva komma in i de sår som gör att de har hamnat där de har hamnat. Du Jesu Kristi namn, med ditt namn och med ditt blod och med själva Jesus, kom och lyft dem upp. Låt dem sluta och titta på hotbilden, därför att den kommer inte att hjälpa. Hoten och problemen är inga bra följeslagare. Det är bättre att följa honom som kan ta dem ur denna situation. Så vi talar till vågorna i deras liv. Tig och var stilla. Amen. Ja. Och allenas må du vara helt frimodig och oförfärad. Så sa Gud. Tala till Josua i trängd situation. Och jag bara ber att det Gud talar i sitt eget ord ska verkligen de kunna ta till sitt hjärta. Det är Guds ords tilltal, halleluja, och luta till just det ordet. Kenneth skriver, be för vår dotter som har svår yrsel. Ja, i Jesu namn så tar vi auktoritet över denna yrsel. Den hör inte henne till. Och vi säger i Jesu Kristi Nazarens namn, så bara talar vi. Yrsel måste gå. Den måste gå, den måste gå. Och hälsa komma. Hälsa komma till henne. Och vi tar också, det är någon form av förkylning och skada i öronen som gör det där. Så vi säger, du heliga ande, kom och blås bort där onda. Och ordna till städet och stigbyggen och vad var det mer? Hammaren. Allt uppe där. Vi bör att det ska fungera så att yrseln inte är där. Tack för att vi får doppa henne i Jesu kärlek. Doppa i helbrägda görelsens ljuvlighet i Jesu namn. Henke skriver, ber för Marcus att han ska få en hållbar Audi i sommar och lite regn så inte nätterna blir inställda. Ja,
Vi vet inte riktigt vad som menas med det. Det vet Gud. Vi vet i alla fall vad en hållbar Audi är. Det måste ju vara en bil som fungerar. Ja. Så Marcus alltså behöver detta. Och den ska funka, inte vilken av du som är en som funkar. Det ber vi att han ska få. Och vi om ber, det vill jag så det får jag det i Jesu namn. Och vi ber också att han ska ge sitt liv på, till Jesus. Då kommer nog det andra att fixa sig också. Så vi ber att det ska bli rätt ordning i både bilägarens liv och böneskrivarens liv i Jesu Kristi namn. Amen. Jag ber också för de här, att det här med regnet och att inte nätterna ska bli inställda. Gud, du vet vad det handlar om, och vi ger det till dig. Vi ber att du ska arrangera det på bästa sätt, både för Marcus och alla andra inblandade i Jesu namn. Tack att du ser honom. Annika skriver, be för min och min brors hälsa och min dåliga sömn. Be om ett mirakel in i min sjuka brors situation. Vi ber att den här Annika ska lyfta blicken. Vi ber att, att hon ska tänka på, finns det något löfte i Guds ord? Finns det något löfte som jag har fått, men som kanske har blivit, som har kommit damm över? Så jag bara ber att du ska hjälpa Annika, inte med symptomen utan med problemet. Jag ber att du ska hjälpa henne att fästa blicken på dig. För hur många gånger har inte jag vaknat på natten och jag blir aldrig plågad av det. Därför att då får jag prata med dig, himmelske far. Då får jag fundera på någonting, då får jag be. Så nätternas sömnlöshet är inget problem för mig. Vi talar in hälsa och liv i den här människans liv. Halleluja, tack himmelske far. För din godhet, din kärlek. Jesus, jag ber att jag ber verkligen om ett mirakel för Annikas bror. Ber att du ska gripa in, och jag ber att att han ska uppleva att någonting har förändrats, att du har börjat något nytt i hans kropp och även i hans själ och ande i Jesu namn. Så har vi Sargon som skriver, jag behöver bön för mitt nya arbete, att jag ska göra framgång i mitt nya jobb, och lyckas jag utsätts för kraftiga jobbiga saker, blir utfryst på jobbet av vissa. Ja, det var lite svårt att förstå. Men Sargon behöver bön för sitt nya arbete, han känner att han utsätts för jobbiga saker och blir utfryst på jobbet, bland annat av både chef och kollegor. Jag ber om att jag får en tillsvidareanställning, att jag lyckas göra framgång. Jag lider av dålig hälsa sedan 15 år, av smärtor i ryggen, och tar starka smärtstillande dagligen och sover nästan inget. Snälla, be för mig. Sargon upplever alltså mobbing på sin arbetsplats, på sitt nya jobb, och vill gärna behålla det här jobbet. Då sjunger vi en sång. Fäst dina ögon på Jesus. Se in i verkligheten själv. Alla ting runt omkring smälter bort som snö. I ljuset av hans ära och makt. Någonting händer när vi fäster våra ögon på Jesus. Jag gratulerar till att det blir en förändring. Tack Jesus att det står i ditt ord att du har kallat oss som tror på dig att vara huvud och inte svans. Du vill inte att vi ska bara vara under ytan vart fall, och du vill inte heller bara att vi bara ska liksom nätt och jämnt hålla oss ovanför ytan, utan du vill faktiskt att vi ska gå på vattnet tillsammans med dig. Jag bara ber för Sargon att du
bara ta tag i hans hand, att han får ta tag i din hand. Att han ska kunna stå rakryggad när han kommer till jobbet. Att han ska hitta en plattform av säkerhet, av trygghet, av kärlek i dig Jesus, i ditt faders hjärta. Jag ber att han ska bli så rotad och grundad i den kärleken du har för honom, att det inte spelar så stor roll vad andra tycker om honom. Jesus, jag ber att han ska ha sån trygghet i att du är hans försörjare. Att det inte spelar så stor roll ifall han får behålla det här jobbet eller inte. Jesus, jag ber att du bara borstar av det som tynger honom. Och att du verkligen hjälper honom att fästa blicken på dig. Att du hjälper honom att ta din utsträckta hand. Och att du bara fyller honom med din kärlek. Ström efter ström av din kärlek. Låt honom bara få uppleva din faders kärlek. Att han är ditt älskade barn. Att du går med honom till jobbet i Jesu namn. Petteri skriver, be för mig, efter nästa månad blir jag hemlös och hamnar utanför skyddsnätet om inte något mirakel sker. Mm. Ja. Du är rätt, gratulera Petteri, därför att du kommer dit lösningen finns. Så vi bara välsignar dig där du är. Vi prisar himmelens Gud som har skapat dig så övermåttan underbart. Du Peter är underbar. Du är unik. Ingen kopia. Och vi tackar dig för att du ska dra upp honom ur den här situationen. Och jag bara ber att Peter inte ska fantisera på det som inte löser någonting. Han ska inte fundera på det som drar ner honom. Jag ber att, som det står i Lukas 11 och 9. Be och ni ska få, sök och ni ska finna, bulta och dörren ska öppnas för er. Och nu ber du genom att vi får be för dig. Och då får du söka, istället för fundera på hur gick det nu då. Då får du söka Herren av allt ditt hjärta, av all din själ, av all din kraft och ditt förstånd. Då kommer det att ordna sig på vägen i Jesu namn. Tack Jesus. Mm. Tack Jesus att när du gick på jorden så älskade du att möta dem som stod lite utanför samhället, som ingen annan riktigt tyckte om, de som inte var så mycket, som människor inte såg på som så mycket värda. De såg du, de gick du till, de specifikt sökte du upp. Tack för att du specifikt söker upp Peter just nu också Herre. Tack för att du bryr dig om honom och hans situation. Ta hand om honom, Herre. Halleluja. Tack Jesus. Det står i Lukas, jag är där fortfarande, Lukas 11, nej 12, 11 ja, 11:41. Ge därför ert inre som gåva. Så jag ber för dig Peter och för de andra, att de ska ge sitt inre, de som har skickat in, att de ger sitt inre som gåva. Det är så här att när man har fullt i sin hand, då kan inte man lägga något mer i handen. Därför måste man ge upp det man håller i så starkt. Du måste vara öppna i din hand och ge det som du har som gåva. Ge ditt inre, ge era inre liv till den som har makt att förändra alltihop. Men om du håller fast, du ska hålla fast vid det gamla och du ska ha något nytt, då säger vi vänd om. Vi måste vända om hela tiden, vi måste hålla på med omvändelse, vi är ju den branschen. Så därför, du som lyssnar och ser på det här programmet, ge ditt inre som gåva till den som kan ge dig den enorma, stora gåvan som du behöver. Abbas, samma Abbas som har skrivit att han älskar Jesus och att Jesus älskar honom. Han skriver, eller hon, snälla be för mig i Jesus namn. Amen. Tack. Jag vill också bara passa på att säga till dig som har skrivit in böneämne som vi ännu inte har bett för. Det kan hända att vissa kommentarer i början har
har blivit otillgängliga för oss. Så om vi inte har bett för dig, så skriv gärna ditt böneämne igen. Då ber vi för Abbas. Jag ber att han ska leva av tro och inte åskådning. Det är så många som hotas av allt möjligt. Men då får vi bara säga, om inte jag har så mycket chans att klara mig, så tar jag din hand, Jesus. Jag tar i din hand, himmelske far. Jag greppar tag i min lilla hand och mina stora problem. Kan du fixa, du som är över allting. Du som är så stor. Så jag ber om att komplex ska släppa i tankevärlden. Jag ber att blockeringar ska upplösas. Därför att Jesus kan inte komma om du håller emot. Och du ska ha det på ditt sätt. Jag talar in frid och lugn och ro i din själ och i din kropp och i din ande. Står det inte så här i Bibeln, i Saltaren? Vem har jag i himlen utom dig? Och har jag dig, så söker jag inte efter något här på jorden. Är det så det står, eller Sven-Anna och Kristina? Ja, ungefär så. Ja, Gud, jag ber verkligen att Abbas ska få bara uppleva det. Jag ber att du gör det i hans eller hennes liv. Att kärleken till dig blir så stor och bara uppfyller allt. Så att det som världen har att erbjuda inte blir attraktivt längre, Jesus. Vi tar och lyssnar på en lovsång, så kommer vi strax tillbaka här i studion. Och skriv gärna ditt böneämne, så ska vi be tillsammans med dig. Förbönstunden här på Sverige Live. Vi har fått mejl från en som skriver: mamma vill att vi ber för hennes son som har väldiga ryggbesvär, och för henne själv, för hennes make har gått hem till Gud och det är full saknad. Jesus, du ser den här ryggen. Du ser det som felar i den ryggen. Vi ber om ett ingripande av dig själv. Kom, ljuvlige ande. Kom med läkedom och kom med en upprättad ryggrad i den sonen som denna mamma har så kär. Och sen hade hon själv också. Hur var det med det stod? Mamman ber för sonen, men hon har dött. Hon har blivit änka också. Himmelske far, du ser saknaden, du ser sorgen. Och du sörjde och du grät också med människor, Jesus. Och jag bara ber att hon får också på något sätt sörja och förlösa sin sorg och tårar med goda vänner och som har omsorg om den här änkan. Vi bara prisar och tackar dig. Du ser hennes tårar. Du ser saknaden. Och du står inte där likgiltig. Nej och nej. Du var den som verkligen först av alla visade medlidande med människorna. Himmelske far, vi känner inte kvinnan, för oss okänd. Men för dig är hon känd. Halleluja. Tack. Halleluja. Du säger Jesus så här i Johannes 14. Jag är vägen och sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern utan genom mig. Jag tackar dig för den här kvinnan som hade skickat, var en kvinna? Ja. Att hon är kvar i livet även om hon har sorg i sin familj. Men vi tackar dig för att livet vinner över döden. Och den som tror på Jesus behöver man inte sörja för. Vi vet inte omständigheter, men vi kan veta att Jesus är livets källa.
Så var trygg och gona dig i namnet Jesus. Gona dig och må gott i att Jesus lever och du får leva i honom. Här har vi fått in faktiskt ett bönesvar som någon skickade in igår. Bönesvar. Blev mirakulöst helad från en elakartad Guillain-Barré-syndrom för drygt ett år sedan. Läkarna sa 1 till 2 år att bli frisk eftersom jag var nästan helt förlamad och intensiven var nära. Jag fick förbön och lyssnade inte på vad läkaren uttalade. Blev utskriven på 7 veckor, varav 2 veckor på rehab. Neurologen som undersökte mig sa att det är ett Guds under. Har fått vittna för massor tack vare denna prövning. Det Satan gjorde vände Herren till något gott. Ja, tack för ditt vittnesbörd. Det är all ära till Gud alltså. Sen har vi ett bönämne. Be för Marianne vars son behöver arbete. Han har tungt missmod och behöver en förnyelse i den heliga ande. Vi vet att många procent av alla fysiska besvär har att göra med psykisk ohälsa. Därför ber jag att du ska komma in i hans själ och liksom öppna upp gardinerna i hans själsliv. Dra undan persiennerna, låta solen sina in och säga, Jesus lever. Jag talar in liv och helbrägdagörelse i Jesu namn. Jag proklamerar att morgondagen har du inte sett. Men den ska inte bli sämre än idag. Men oroa dig inte för denna morgondag. Låt inte det här tynga ner dig. Tro på Gud. Hoppas på Gud. Hoppas. I många gånger står det inte att vi ska tro så mycket. Men vi kan väl hoppas. Vi kan väl som en pannlampa ha på oss. Och så ser vi någonting. Hoppet ger oss en väg, är som en vägvisare. Som pekar ut. Gå där. Men gå inte åt det där hållet. Följ det du ser som är vägen. Så vi ber himmelska att du ska möta med den här betryckte mannen. Och vi ber att du ska lyfta upp hans haka så att han ser ett hopp. Att han ser att det finns faktiskt en möjlighet. Därför att så länge man andas, så länge man lever, så finns det ju hopp. Jag ber också att du ska genom ett arbete. Jag ber att du ska tala värde in i hans liv. Låt honom få veta vad han är värd, Jesus. Och så att han inte känner sig så misslyckad när han kommer där och söker jobb. Och jag bara tackar dig för att han ska få jobb, Gud. Först ska han få sitt värde upprättat inför dig och så ska han få jobb. Jag bara ber om det i Jesu namn. Jag ber också att han ska kunna se sig i spegeln och säga att jag är värdig ett jobb. Han behöver inte se ner på sig. Han behöver inte trycka ner sig. Utan jag ber att du ska förändra hans självbild. Bilden av sig själv. Därför att CV:et som heter jag är nedstämd, jag har inget att göra, jag bara sitter här. Det förstår ju alla arbetsgivare, sådana kan man ju inte ha. Så jag talar ut, titta i spegeln, kamma ditt hår, knäpp knappen där uppe, ta för dig i Jesu namn, må bra. Amen. Be för vårt barnbarn, 13 år, som har sån ångest att han inte vill leva. Jesus. Vi näpser en ande av död, av plåga som finns där. Vi vet i Lukas 4 så står det så här. Lukas 4, jag ska se om jag hittar åt det. Och 41. För 39. Jesus gick fram och lutade sig till över Simons svärmor som hade haft hög feber. Talade strängt i febern och lämnade henne. Och genast steg hon upp och betjänade dem. Och så står det. Vid solnedgången kom alla till honom med dem som led av olika sjukdomar. Han lade händerna på var och en botade.
onda andar for även ut ur många och de ropade, du är Guds son. Och då sa han, tig! Han talade strängt till dem och förbjöd dem att tala eftersom de visste att han var Messias. Så vi bara, vi säger det som onda som plågar den här människan, var det en kvinna eller man? Det var en liten så. Pojke som är 13 år. Som var så, som plågar. Det har väl han inget, vi bara täpper till därför det är någon slags traumatisk upplevelse han har varit med om. Och då passar de här onda, det onda att liksom skada honom ännu. Jag säger, vi täpper till det med Jesu namn och Jesu blod. Och vi talar strängt till det här onda så att han blir fri och kan gå i skolan i Jesu namn. Vi tar ett sista böneämne här för ikväll. Hej, jag vill att ni ber för min mamma. Doktorn har upptäckt att hon har cancer i en av lungorna och hon behöver göra operation. Men med Jesus namn ska hon inte behöva göra det. Ja. Tack för att det finns en i den kvinnans närhet som har tro. Som har tro på dig Jesus. Att du är överläkare. Att du är kirurg. Att du är den som tar hand om denna människa. Halleluja. Jag bara prisar och tackar dig. Tack för att den tron ska tro bort denna cancertumör. Så att ingen kniv eller operation behöver göras i den här mamman. Vi bestryker lungan där med Jesu namn och Jesu blod. Lukas 5. Om Jesus. Att han hade Herrens kraft att bota. Vi tror att Jesus är samma igår, idag, den här torsdagen och framöver. Ja, amen. Så vi ber himmelska för att du med din kraft kan komma och röra vid den här pojken. I Jesu namn. I Jesu namn. Och nu får de anhöriga tacka och prisa Gud så händer någonting. Ja. Och Gud, jag bara lyfter fram alla bönämnen som har skrivits in som vi inte har bett för här ikväll. Tack för att du har sett dem och jag ber att du ska sända ut dina änglar till att svara på de här bönerna. Sänd din ande till dem som behöver, alla behöver dig såklart. Sänd din ande till var och en av dem som har skickat in bönämnen här ikväll. I Jesu namn, amen. Tack för att ni har följt med ikväll. Vi är tillbaka igen med Sverige Live i morgon klockan 7. Varmt välkomna åter då.